Atyana jött alajaak, jó éjjel. Batlon Jan, Boston Kai, Brinchert az Erik, Edström Bo, Eklö Börlund, Eriksson Roger, Finne Per Erik, Fars Röd, Grastup Jan, Greve Rolf, Julfors Torvald, Högnomu Sanfri, Kas Gustav, Kjellman Ulla, Korkeau Raimo, Lasfolk Henrik, Liljedal Ingrid, Lillqvist Peter, Matthews Håkan, Mattsson Bo Anders, Pettersson Inger, Pettersson Per Erik, Pettil Bo, Portin Kristina, Sandberg Henrik, Sjöskog Anders, Skriva Silena, Snellman Johan, Törnqvist Öysen, Wikman Harry, Wikström Mona, Sitrallan, Östman Bo, Öström Mai. Alla närvarande. Finns det någonting att anmärka mot kallelsen? Om inte så finner jag väl lagenligt sammankallade och beslutförda. Sen har vi paragraf 98, val av två protokollsjusterade. Tog det vara Höglund och Kass. Tog det utses. Paragraf 99, inköp av mark i Bennes, Mölse, diskussion. Avslutad. Enhället omfattat av fullmäktige och ärendet slutbehandlat. Paragraf 100, godkännande av del av ny instruktion för skolväsende, diskussion, Lassfolk. Vi har haft skolor, vi har haft skoldistrikt, vi har haft direktioner och vi har haft mycket annat. Vi vet att det här med distrikt och distriktsgränser så har tidvis vållat det här diskussioner ut i kommun mellan olika skolor. Och det här har tidvis till och med varit rätt så det här betungan för både skolväsende och för direktioner och de som har varit inblandade. Det här nya statsbidragssystemet så ger kommunen större möjligheter att ordna också dessa frågor där distriktsgränserna och där olika skolor har till och med gemensamma intressen. Idag tycker jag när vi har möjlighet att göra lite mer i kommun i det här frågan och inte varit styrda uppifrån så ska vi behöva ta det här tillfället i vara så mycket som möjligt och det här utnyttja de möjligheter som vi har fått. Personligen så tror jag att både det här med gränser och med direktionerna så har och har haft sina dåliga sidor men också sina bra sidor. Idag så är skolorna ute i kommun och föreståndarna av den åsikten att vi ska fortsätta med det här gamla systemet att ha distriktsgränser och också direktioner enligt gammal modell. Jag har vid några tillfällen förfäktat en tanke att vi skulle åtminstone gå in för gemensamma direktioner för flera skolor om när vi har möjlighet till det här. Och på det här viset ska vi få det här möjlighet att på ett naturligt sätt börja samarbeta i olika frågor som berör flera skolor och flera skoldistrikt. Idag när det här vi är inte mogna som jag ser att ta det här beslutet
att gå in för gemensamma direktioner, men jag önskar att det här ska vara en det här möjlighet som tas till vara inom en rätt så snar framtid. Jag tror det här är enda möjligheten att öka förståelsen mellan skolorna och mellan olika byar till och med, och det här att man gemensamt diskuterar frågor där det här är flera intressen. Som jag sa så tror jag det här är inte möjligt idag. Jag kommer inte att föreslå något det här ändringsförslag, men jag skulle vilja komma med en kläm till vårt beslut idag för att komma en bit på den här vägen. Och det här klämmen skulle lyda: när direktion har ärende på föredragningslistan som berör eller har konsekvenser för annan skola eller skoldistrikt, ska berörda skolas direktionsordförande kallas till mötet. Jag hoppas att jag får det här understöd för det här förslaget. Jag tror frågor det här, där det här blir aktuellt, så är det ren omtalade och diskuterade skolmåltiderna, var det ska tillredas. Där är många skolor in i diskussion. Vi har elevrekryteringen som kan komma in i bilden på vissa ställen. Vi har besättande av tjänster och där det finns sökande till det här många skolor samtidigt. Och alla skulle förstås vilja ha den bästa. Och listan kan bli ännu längre. Sen vill jag kort konstatera att i det här förslaget till besättande av skolnämnd och medlemmar i avdelningar både finska och svenska, så är det här förslaget en välvillig gest mot det här finska skolväsendet. Vi vet ju att vi har bara en skola, och när vi har ett förslag att de ska få ha 9 medlemmar i den här skolavdelningen, så vet vi att vi har på våra 14 skolor så har vi samma antal, vilket blir 0,6 medlemmar per skola. Jag tycker att det här behöver noteras och poängteras. Tack. Herr ordförande, jag har nästan identisk uppfattning med Lars Folk i den här frågan när det gäller skoldistrikt och skoldirektioner. Skoldirektioner fyller säkert på sitt sätt sin uppgift, men att jag tror att det idag ska ha varit väldigt viktigt om vi ska kunna bredda det här, att ett skoldirektion ska omfatta flera skolor. Vi i SC har resonerat på det viset att SC-skolorna skulle gott ha kunnat ha en och samma direktion. På det här viset så får andra också sätta sig in i varandras problem, och jag tror att det skulle vara mycket bra för framtiden. Och lika skulle man säkert ha kunnat i Kolbeområdet, och jag vill inte på något vis säga vem som skulle ha hört till vilket distrikt, men att 3-4 skolor inom samma område skulle säkert ha varit till nytta. För vi måste ju komma fram till det så småningom att vi inte bara slår vakt om den egna verksamhetspunkten och inte behöver liksom se vilka problem man brottas med på det här andra. Jag tror det här ska vara väldigt nyttigt, men att som beslutsunderlaget idag ligger så blir det inte nu, men att jag understöder det här Lars Folks kläm. Herr ordförande, bästa fullmäktigeledamöter, som framkom av diskussionen så har föreståndarna diskuterat den här saken och enhälligt förordat att alla skolor ska ha sina direktioner. Om man tänker ekonomiskt på det här och att direktionen skulle fungera mer som en nämnd och med stort ekonomiskt ansvar, kunde det finnas förnuft i det. Men nu är det så att direktionerna uppfattas som
den viktigaste kontakten mellan skola och hem. Att det finns många skolor i vår kommun som inte har en sån här skola-hemförening, hem- och skolaförening. Och då är direktionerna en väldigt viktig kontaktlänk. Och det vill varje skola ha kvar, de här direktionerna. För att hålla den här kontakten och kunna rådfråga föräldrar i ett mindre sammanhang om olika frågor. Sen det här med att slopa distriktsgränserna, så det måste jag säga att det kunde ha sina fördelar. Då vi vet att vissa skolor här, till exempel Forsbyskolan, balanserar på gränsen mellan 35-40 elever. Vänneskolan kan ha allt för många elever. Att någon elev kunde tänkas gå byta över till Forsbyskolan för att hålla kvar tjänsterna. Det skulle på sikt kunna vara väldigt smidigt. Men det här tror jag att skolavdelningen, det här problemet ska kunna lösa med diskussioner med föräldrar på förhand före de sätter sina barn i skolorna, att om de kan tänkas att placera sitt barn i en annan skola. Så det här med distriktsgränser, det tror jag kan luckras upp i framtiden. Men direktionerna vill vi nog ha kvar. Tack. Är diskussionen avslutad? Diskussionen avslutad. Under diskussionen framkommer ett förslag av Lars Folk understödda Sintra om en kläm skulle fogas till det här som till beslutet som skulle lyda så här. När direktion har ärende på föredragningslistan som berör eller har konsekvenser för annan skola eller skoldistrikt ska berörda skolas direktionsordförande kallas till mötet. Är detta rätt uppfattat, tog det så vara. Och jag föreslår följande omröstningsposition. De som är för styrelsens förslag röstar ja, och de som är för Lars Folks av Sintra understödda förslag röstar nej. Omröstningspositionen tog det godkännas, godkännas. Gå till omröstning. Backlund. Nej. Boström. Nej. Brentjär. Nej. Edström. Nej. Eklöf. Nej. Eriksson. Nej. Finne. Nej. Fors. Nej. Granstubb. Nej. Greve. Nej. Julfors. Nej. Höglund. Nej. Kass. Nej. Kjellman. Nej. Korkeaho. Nej. Lassfolk. Liljedal. Lillqvist. Matjus. Mattsson. Pettersson Inger. Nej. Pettersson Per-Erik. Nej. Pettil. Nej. Portin. Nej. Renun. Nej. Sandberg. Nej. Sjöskund. Nej. Skrivars. Nej. Snellman. Nej. Törnqvist. Nej. Wikman. Nej. Wikström. Nej. Sintra. Nej. Östman. Nej. Moj Öström. Nej. Finner det verkställa omröstningen att samtliga fullmäktigemedlemmar har röstat för Lars Folks klämförslag. Så jag finner enhälligt omfattar fullmäktige och ärendet slutbehandlat. Där. Paragraf 101, godkännande av ny instruktion för tekniska nämnden. Diskussion. Avslutad. Enhälligt omfattat och ärendet slutbehandlat. Paragraf 102, personalen vid Solkulla, diskussion, Wikström. Herr ordförande. När det gäller den här överflyttningen av personalen vid Solkulla till Kormo åldringshem, så någonting som jag vill ta upp här, som också har blivit diskuterat i styrelsen. Det är egentligen bara fråga om en benämningsfråga, det är ingen personfråga eller någonting sånt. Det är så att det förslag på att den här föreståndaren skulle lämna här på socialkansliet och ansvariga sjukskötaren då skulle bli föreståndare vid Kormo åldringshem. Och det tycker jag är helt riktigt och ett bra förslag. Det som jag då däremot inte tycker om är att man skulle
lämna den här benämningen på föreståndaren vid Purmo åldringshem, att hon skulle heta ansvarig sjukskötare. Och jag anser ju att hon borde heta föreståndare. Och då är det bara fråga om en benämningsfråga. Och jag kan läsa upp ett stycke här också från styrelsens protokoll. Kommunstyrelsen uppmanar socialkansliet att samtidigt överväga en ändring av tjänstebenämningen för ansvariga skötaren vid Purmo åldringshem. Kommunstyrelsen anser att en mera korrekt benämning för denna tjänst skulle vara föreståndare. Och det är det som jag vill understryka. Jag kommer inte att lämna något ändringsförslag här, för jag anser att det är socialnämnden och socialkansliet som ska fundera på den här saken, och jag hoppas också att de gör det, och jag uppmanar dem här med att göra det. Det har ju varit så under många år tillbaka att det har inte varit någon status att köta åldringar. Men jag tycker inte att det ska vara någon skillnad på om man köter åldringar eller barn. Det är samma status. Våra åldringar är precis lika viktiga som våra barn. Och på alla våra daghem så har vi en föreståndare. Då ska vi också ha det på Purmo och också på SE-åldringshem i tiden när det kommer. Och det är en benämningsfråga. Och de här tre åldringshemmen som vi då förhoppningsvis kommer att ha inom en snar framtid här, så ska ju vara självständiga enheter. Så jag uppmanar socialnämnden att se om det här. Tack. Är diskussionen avslutad? Avslutad. Under diskussionen inte framkommer avvikande förslag, så jag finner att styrelsens förslag har enligt omfattat av fullmäktige och ärendet slutbehandlat. Sen kommer det till paragraf 103, godkänna budget för 93 och kommunplan för åren 93-97. Och jag ger ordet först åt TF-kommundirektören. Så varsågod. Herr ordförande, bästa fullmäktigeledamöter. Budgetberedningen har i höst karakteriserats av stor osäkerhet och hårt arbete på grund av den nya budgetuppställning som vi tar i bruk i år. På grund av den här stora osäkerheten har vi inte heller sett det ändamålsenligt att ha allt för brått med att förelägga fullmäktige budgeten för godkännande. Ända fram till de senaste dagarna så hade till exempel strömmat in nya uppgifter om statsandelarnas beräkningsgrunder. För det mesta så hade tyvärr inte justerats uppåt utan neråt från det ursprungligen meddelade. Hela landets beskattningsresultat för 1991, som ju är viktigt för oss som en skattekompletteringskommun, så har ända till dagens datum också varit osäkert. I dagens läge räknar man med minus 3,25% för landet i sin helhet på 91. Och det här borde vara ganska nära sanningen, för beskattningen börjar ju vara klar vid det här skedet. 1993 års budgetförslag bygger på följande grundantaganden. Kommunalskatten minskar 5% 1993 och 2% 1994. Korja, 92 och 93. Fastighetsskatten ger 2,7 miljoner mark. Kommunen ska enligt tidigare löften från statsmakten gå skadeslös ur kapitalskattereformen. Det här vet vi ju inte än idag, fast det är nu är bara 2 veckor tills reformen väl borde börja så att säga tillämpas. Men vi tror på de löften som har givits. Och kommunen
räknar med att den mångomtalade statsbidragsreformen ska gå i stort sett jämnt ut under 1993. Det är väldigt svårt också att säga eftersom vi ju numera får hela statsbidraget till kommunerna, också det som tidigare har gått till våra kommunalförbund som en stor del av vår budget. På utgiftssidan, som då är lättare att beräkna än inkomsterna, så har driftsanslagen minskat med 5% i förhållande till årets ursprungliga nivå. Det här betyder att vi ligger på en nivå som motsvarar årets sparbudget, och det är med anledning av det här som vi då i företalet har valt att kalla budgeten en försvarsbudget. Den försvarar ungefär den välfärd som vi har haft i år. På husbyggnadssidan i den här budgeten så finns två projekt beaktade. Det är dels färdigställandet av Pormålgrenshem och som ett nytt projekt saneringen och tillbyggnaden av Forsby skola. Visserligen hade vi ett planeringsanslag i år, eller ett första anslag, men man kan nog säga att det är idag som det definitiva tillbyggnadsbeslutet tas. Vi har diskuterat Forsby skola i 15 år och nu är väl då tiden att förverkliga det här projektet. Jag har tittat lite i gamla kommunplaner och konstaterat att i den kommunplan som uppgjordes 1979 till exempel så intogs projektet med 200 000 markor 1984 för förverkligande då. Och till exempel den kommunplan som många av er var med om att uppgöra 1983 så reserverade vi 2,5 miljoner mark för projektet för förverkligande 87-88. Så ifall skolan ska finnas kvar, vilket väl man måste tolka att ha varit fullmäktiges vilja, så bör projektet kan försvaras nu när konjunkturen håller kostnaderna nere. Vi har nämligen bindande uppgifter som ger vid handen att såväl saneringen som utbyggnaden då på 200 kvadrat kan förverkligas inom ramen för de 2 miljoner mark som har varit satt som kostnadstak. Vad beträffar planeåren 1994-97 så utgår den kommunplan som här är från en höjning av uttaxeringen för 94 med ett halvt penny till 18 penny. Och det här borde kunna hålla sedan planeperioden ut. Fastighetsskatten budgeteras oförändrad under planeperioden och statsbidragen likaså. Det här trots att Pedersöre egentligen borde höra till vinnarna på statsbidragsreformen. Men idag så torde det vara mer realistiskt att tala om små och stora förlorare istället för vinnare när det gäller det här statsandelsreformen. De tre största projekten under planeperioden är SI Servicecenter, Kyrkoby skola och det numera sammansatta skolprojektet på Sursiktbacken gällande högstadiet och gymnasiet. Jag tycker inte att kommunplanens byggnadsprogram i år, i motsats till många år tidigare, är alldeles orealistiskt eftersom vi kan räkna med att vissa av projekten också framskjuts på grund av statsfinansernas läge. I kommunplanen finns också ett schematiskt försök till prioritering av den kommunala verksamheten framöver. Det tar sig uttryck i att resurserna till åldringsvården, brand- och räddningsväsendet, grundskolan och övrig utbildning samt hälso- och sjukvården prioriteras framom förvaltningen, det vill säga byråkratin om man så vill säga, fritidssektorn och den tekniska sektorn. Tjänstepaketet för 93-97 innehåller också en ny syn på kommunens tjänster.
Och det paketet eller skrivningarna som styrelsen har gjort har också väckt mycket diskussion. Och debatt är ju bra. Och det är säkert många tjänster som kommer att prövas under 90-talet oberoende om vi vill det eller inte och om vi skriver ut det idag eller inte. Jag vill dock påpeka att fullmäktige inte i och med godkännandet av det här tjänstepaketet idag fattar beslut om indragning av någon tjänst vid sidan av jordbrukskonsulentens som idag är vakant. Och i det fallet har ju inte heller kommunen varit huvudman utan Svenska Österbottens lantbrukssällskap. Men kommunen har stått för hela nettokostnaden av arrangemanget. Så att på det viset är det ju en indragning. 93 års budgetförslag förutsätter inte heller indragning av någon tjänst. Däremot förutsätter kommunstyrelsen att det fonduttag på 2,5 miljoner mark som finns budgeterat från skatteutjämningsfonden inte behöver genomföras eller ska genomföras tack vare att inbesparingar ska göras med 4% på kommunens lönekostnader. Om avtal om slopad semesterpenning inte kan uppnås måste permittering eller andra lönekostnadssänkande arrangemang tillgripas, står det i budgetförslaget på sid 99 om jag kommer rätt ihåg. Och vi har redan inlett de första sonderingarna och samtalen med kommunens personalorganisationer och vi kommer att mötas nästa gång i januari efter att det kommunala huvudavtalet har undertecknats. Det är ju oklart idag med det att vilken Akavas inställning kommer att bli. Det är väl imorgon det borde klarna. Och det här, hela den här 2,5 miljoner, det är ju en följd av det att staten har förutsatt att lönekostnaderna i stat och kommun nästa år sjunker 4%. Och då har man finansierat det här genom att höja kommunens andel av folkpensionerna i motsvarande grad. Jag hoppas att ni har kunnat skapa er en bild av den här budgetens innehåll trots att formen säkert känns ovan. Och om det är någon tröst så kan jag nog trösta er med att också kommunstyrelsen och tjänstemännen tycker att den känns ovan också fortsättningsvis. Men jag tror ändå, och det var också slut klämmen nog av många i styrelsen, att när man har jobbat sig igenom det här och lite bekanta sig med det så kommer den här nya budgetuppställningen som från och med nu införs i alla landets kommuner med tiden att bli ett bättre styrinstrument än den gamla. Och den ska förhoppningsvis göra att vi ser skogen bland träden i form av moment och undermoment som förr har lite nog gjort bilden av budgeten dimmig. Att hur mycket pengar vi egentligen, kanske det är många som inte har vetat om vi gör av med 100 eller 150 miljoner på ett år. Däremot har man nog vetat hur många tusen som fanns på något undermoment. Och det tror jag vi kommer att komma ifrån med den här budgeten. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Det är en osäker budget som föreläggs er. Trots att vi väntat till mitten av december. Men jag har ändå en känsla av att det är en av de budgeter som står stadigast av de som har godkänts i höst i Svenska Österbotten. Tack för det, Ede. Bästa fullmäktige ledamöter. Vi fick en fullmäktige fick en uttömmande och bra redogörelse för budgetens grunder av TF kommundirektören och min syn och åsikt sammanfaller helt med den. Jag ska kommentera något byggnadsprogrammet i
i kommunplanen som vid flera tillfällen diskuterades både i planeringskommittén, särskilt i kommunstyrelsen. Där har vi då större projekt som är på gång på Ormålringshem med sin budgetsumma, och där är ingenting att tillägga. Vad som blev diskuterat var förstås skolorna, vilka vi nu från och med 92 har, förlåt, från 93 har en viss ändring i statsbidragssystemet, eftersom de så kallade länsprojekten utfaller, som gick ner till 1,5 miljoner. Nu är gränsen vid statsbidrag vid 2 miljoner. Och nu ligger då förslaget på det sättet att de större skolsaneringarna och tillbyggnaderna, och här gäller då Kyrkoby skola som ligger i planen på 94 och Susik skola med gymnasie med start år 96, hör till det projekt som kommunen inom planen kommer att söka om statsbidrag. Nu vet jag att ett förslag kommer om att också Läpplax skola, som är kostnadsberäknad preliminärt till över 2 miljoner, kommer att som förslag komma in på 97, och det kan jag också omfatta helt. De mindre skolorna sen, Överesse skola, Bennes skola, Sundby skola, är projekt som kommunen helt finansierar själv. Forsby skola ligger ju redan på 93 som förslag i budgeten. Vad gäller de här skolorna är, kan man säga, ett tvång att kommunen går in för det här. Många av dem är inte åtgärdade under tiotals år och faktiskt är i sån skick att man kan ju inte diskutera att vänta på statsbidrag, utan det är då med kommunens medel direkt som det här måste åtgärdas. Precis som förslagen nu ligger att Forsby skola ska renoveras, tillbyggas med i budgeten 900 000 mark 93 och uppföljning 94 också 900 000. Och grundsumman då med 200 000 som finns i årets budget ska rymmas inom 2 miljoner. Jag hoppas att fullmäktige kan omfatta det här. Jag tycker att det är ett väl underbyggt förslag och ett förslag som kommunen bör klara av. Tack för det. För en gott diskussion, allmän diskussion, så föreslår jag följande behandlingsordningen av denna nådiga lunta, där både själva budgeten finns, där finns och byggnadsprogrammet och tjänstepaketet, att vi skulle behandla allt som en enda helhet, alltså från pärm till pärm. Och därför blir det inte som det varit tradition nu, att vi haft först en allmän diskussion och sen en detaljbehandling, utan vi tar allting ett, och det betyder också att när man har talt turen och man har ändringsförslag, så får man göra dessa ändringsförslag sen, och så behandlas detta då som en enda helhet utan att vi går, som vi brukar göra, moment för moment, utan allting går. Och det har vi kommit överens med mellan de olika grupperna, att det kanske på grund av den nya budgetuppläggningen så är det mest lämpliga. Så nu är det allmän diskussion, och jag har ett ringbus, jag måste gå ringa, så jag ber Allan Sittra komma och ta ordet. Anders Sjöskog. Bästa fullmäktige, man kan säga att den nya budgeten och statsbidragsreformen
en stor utmaning för både tjänstemän och förtroendemän. Det blir större frihet för båda deras, men också betydligt större ansvar. Det betyder att man kan i praktiken röra om hur man vill inom olika nämndsektorer. När det gäller den här nya budgeten så tycker nog jag att det är ganska svårt att få en grepp om hela budgeten. Man vet inte var den börjar och var den slutar. Det är förstås till en del beror det på ovana med det nya sättet. Men själva uppställningen är nog också vida annat än förut. Så det kräver nog en hel del att sätta sig in i om man ska få någonting ut därifrån. Som budgeten var förr med förklaringar så var det väldigt informativ. Och man fick del av olika detaljer ganska så noggrant. Det sägs ju så vackert nu med det här nya budgetuppställningen att fullmäktige ska dra upp de stora linjerna och inte befatta sig med små saker och små detaljer. Och säkert ligger det någonting i det. Men det är nog bara så, om man inte känner till detaljer så kan man inte heller dra upp de stora linjerna i en budget. Men kanske med tiden så kommer det in mera förklaringar och detaljer i den här uppställningen. Så man lättare kan få en överblick av det hela. Det sägs ju nu och då att fullmäktige är en gummistämpel. Men å andra sidan kan man nog säga att utan denna gummistämpel så fungerar ingenting heller i budgeten. Det ska finnas en stämpel under för att olika tjänstemän ska kunna verkställa någonting från budgeten. Kommundirektören gav en förklaring här på det som jag fastnade för här i början på de här gula sidorna, att det skulle bli ett fonduttag för att klara av löner, de kommunala anställdas löner. Men efter vad det här står här senare i budgeten och kommundirektören gav förklaring till, så försöker styrelsen parera detta. Och jag ser det ganska logiskt. Om man ska kräva, som det står här, av kommunalförbund att de måste uppfylla denna besparing, så ska nog också kommunen själv se till att det blir besparing på lönekostnaderna. Man kan inte kräva av andra om man inte också gör det själv. Annars kan jag konstatera att styrelsen har prioriterat en del saker och enligt mitt tycke så har de prioriterat ganska bra till och med. Och mycket bra. Det är åldringsvård, utbildning, hälsovård och brand- och räddningsväsende som blir prioriterad. Och det kan man nog gott säga att det hör nog någonting till grundtryggheten i en kommun som kommun ska köta. En sak som jag har funderat på, vi ser här också att fastighetsskatten inbringar 2,7 miljoner. Det var för ett antal år sedan så gick kommunen in för att ta över skötseln av de enskilda vägarna. Och då hette det att
kommunen kan inte till alla delar ta över skötseln och stå för kostnaderna för de enskilda vägarna. Genom att det finns en, vad heter den skatten som var tidigare på byggplanen och tätorter. Dataavgift var det ju. Genom att våra tätorter betalar dataavgift så kan inte heller de enskilda vägarna, det måste vara så att de står för en del olika väglag när tätorter har dataavgift. Nu med det här fastighetsskatten så drabbar det lika över hela kommunen oberoende var man bor. Men fortfarande kommer de enskilda väglagen att ha en hel del kostnader kvar som inte tätorterna har. Och det är ganska kännbara kostnader detta. Så jag ställer en fråga direkt till styrelsen om det här har diskuterats och hur det ska åtgärdas för att få en utjämning här till stånd. Annars kan man konstatera med den här nya uppläggningen av statsbidragssystemet och budgeten när diskussioner har förts efter valet om olika förtroendeposter att det är en mycket stor rusning till styrelse från olika fullmäktige ledamöter så kanske när styrelsen är färdig ihopsatt så är det till 90-100% som sitter också i styrelsen. Det här tycker jag nog väldigt olyckligt om det går på det sättet. Man brukar ju förr tala om kommunalpampar, men då kan man nog i allra högsta grad tala om kommunalpampar om styrelsen får först bereda det i styrelsen och det går från nämnder där också styrelseledamöter sitter med och sen tar beslut i fullmäktige. Det betyder i praktiken att det blir oroliga förslag som styrelsen kommer med. Däremot tycker jag att kvinnorna talar om att de ska ha olika poster och det är ju lagstadgat att det ska finnas. Men det här finns inte samma rusning från kvinnorna till olika kommunala och samhälleliga poster. Det är ju nästan så vikarafråga och kring på fria stråt att plocka upp kvinnor för att få dem intresserade. Och män för det mesta får bara korgen. Så jag uppmanar kvinnorna att aktivera sig för att uppfylla lagens krav med det som ska finnas i olika styrelser och nämnder. Det här var nu lite spridda tankar om budgeten och det nya statsbidragssystemet. Och jag tackar för mig. Gudrun Eklöf. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Vi lever ett tidevarv av lågkonjunktur där statens inkomster minskar, vilket i sin tur drabbar kommunerna. Många kommuner ligger väldigt illa till, som vi följer med i tidningarna. Men det ser ut som det för Pedersöre skulle gå precis lika bra som förr. Om vi ser på landet som helhet så vet vi att den offentliga sektorn är för stor. Vi kan inte blunda för det här. Inte Pedersöre heller. Och tycka att det här är någonting som berör de andra och inte oss. Kostnaderna för den offentliga sektorn i landet utgör idag cirka 55% av bruttonationalprodukten. Det här förhållandet blev ju snedare på 1991 när
BNP i hela landet sjönk med 6%. Och under det här året som går så kommer det dessutom att sjunka med 1-2%. Vi vet att smärtgränsen för vad vårt system tål tog det ligga runt 43-44%. Att, så att säga att den offentliga sektorn tar den andelen av BNP. Och jämför man då nuvarande 55% så tycker jag att vi måste inse vissa fakta. Nu är det ju inte bara kommunerna som utgör den offentliga sektorn. Här har vi också staten med sitt ansvar. Tillbaka till Pedersöre. Jag har en liten känsla av, fast jag hörde Göstas anförande här i början, att den här budgeten är lite för optimistisk. Och vi kommer på obehagliga överraskningar ganska säkert. Det är känt att inkomstsidan är ganska oklar. Både vad det gäller statsandelar och skatteinkomster. Svårigheten att göra upp en budget med en ny budgetuppställning och allt vad det innebär ute i förvaltningen med nya ansvarsprinciper så har säkert medfört gråa hår för de här människorna som har jobbat med de här sakerna. Vi håller idag en budget- och kommunplan i ett aktstycke som alla har konstaterat här känns främmande till en början. Jag tror att det här är en bra början, men det är säkert inte det slutliga och det enda möjliga alternativet att göra upp en budget. Också enligt det här nya systemet. Det kommer, tror jag, säkert att ändras i viss mån i framtiden. Men mer detaljerad blir den knappast. Jag tänker att det går till ännu större summor och ännu färre underrubriker. Eller stora rubriker så att säga. Vi får se hur framtiden blir. Vi måste lära oss. Men jag förstår också Anders Sjöskog som var rädd för koncentration av makten. Det kan jag mycket bra förstå vad du tänker. Jag tackar så här för ordet och kommer sen kanske tillbaka i några mindre frågor. Tack. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Under årens lopp och det här under en lång tid vid det här tillfället vid behandling av budgeten så har ju varit diskussionerna mest kring detaljer, kring små saker, för att nämna exempel asfalteringar om det ska ske i en ändan av kommun eller i andra änden av kommun. Och motsvarande frågor som har tagit vår uppmärksamhet. Med den här nya uppställningen, budgetuppställningen, så tyckte jag vi kommer från det här som är ett nödvändigt enligt min åsikt. Och att vi då koncentrerar oss på det här, den faktiska uppgiften som fullmäktige i den här frågan har. Att ge ramar och att se framåt och ge riktlinjer för nämnder och för verksamheten i stort. Jag tror att det är svårt idag, för jag försöker lite gå in i det här. Men vi vet att bakom det här uppställningen så döljer sig en massa saker som vi har svårt att få fram idag, detaljer som vi har varit vana att se och förklaringar. Men jag tror att det finns med det som ska finnas, och jag
är jag lika övertygad om att nämnderna som sen ska ta itu med det här så gör det här med det här det allvar som de ska. I och med att jag nu har varit i skolväsendet så har det här då förstås intresserat mig mest, och jag har lite sett på den här sidan och konstaterat helt kort att vi har ju här och ned kärningar, men som jag ser på det här idag så finns ju alla möjligheter att skolväsendet ska klara av det här biten med bibehållen service, som TF-kommundirektören i sitt inledningsanförande var inne på. Jag är speciellt glad att vi har det här 900 000 mark med för Forsby, en inledning av den här saneringen. Jag tycker det är speciellt bra att det här görs på det sättet som vi diskuterar oss fram till i Forsby, vet, det här gemensamma mötet där föräldrarna var med, där kommunens representanter var med för ett par tre år tillbaka. Och det här diskussion, eller det här beslutet nu idag, så följer helt den här diskussion som vi då förde. Jag är mycket glad därför. Tack. Julfors. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Jag vill lite grann hålla med ledamot Eklöf här, som var lite kanske lite skeptisk till den här budgeten. Inte för att den skulle vara fel uppgjord, men därför att jag har en känsla av att det här nya systemet ger statsmakten möjligheter att komma med obehagliga överraskningar, eftersom de inte har samma ansvar nu för kommunerna som de hade tidigare och för de kommunala tjänsterna. De kan med lätthet spara in 5-10% på anslagen, eftersom de säger att det är en klumpsumma ni får till kommunen, gör vad ni vill med den, men vi måste minska den med 5%. Så jag är lite rädd för att vi en bit in på 93 får ta negativa tilläggsbudgeter på minus 4% eller något liknande. Hur ska vi möta det här då? Ja, vi ska förstås spara. Det är viktigt att pressa all luft ur budgeten. Sen det som har skymtat redan lite i debatten, det här med tjänster och sånt. Vi ska trimma organisationen så att den är så effektiv som möjligt. De tjänster som vi kan avvara ska vi liksom avvara då och köta det på annat sätt eller lämna dem ogjorda. För att, som det kom fram, om den offentliga sektorn ska ner till 40% av BNP så måste vi krympa. Avgifter har man börjat märka av redan, det kommer. De är inte välkomna, men tyvärr så hamnar vi inne i något av ett avgiftssamhälle. Skatterna däremot, så anser jag att dem kan man inte höja just mera. Vi har 17,5 spänn i skatteöre. Vi ska lära oss leva med det och få vår verksamhet att rymmas inom de ramarna. Så vi ska så att säga anpassa munnen efter matsäcken. I det här sammanhanget så har jag väldigt sällan talat miljövård, men nu tänkte jag lite grann nämna om de sakerna. Pedersöre kommun har ingen stor nedsmutsare som vi kan liksom sätta fingret på, som kanske vår grannkommun har här. Men det som vi däremot har i vår kommun är en spridd belastning som kommer ut i vattendragen. Det är från enskilda hushåll, det är från jordbruk och det är från skogsbruk. Hushållens belastning kan minskas med att kommunala avloppsnätet byggs ut, att man ordnar effektiv tömning av de brunnar som finns, kanske mot någon avgift det också. Sen tänkte jag till jordbrukarna säga att inom miljösektorn har vi märkt en mer positiv inställning till miljövård, för om någon så är jordbrukarna beroende av en ren miljö. Och de vet också nu att de med enkla medel
planering och kalkning i någon mån kan förhindra att vattendragen förorenas. Och det är jag väldigt tacksam för, att man märker att jordbrukarna börjar allt mer bli intresserade av samarbete och få förståelse för det här. Sen det andra problemet är våra avköpningsplatser. Vi vet alla att Ekorosk ska börja fungera här inom kort. Vi har tiotal avköpningsplatser som ska stängas. Vi tror alla att vi kan paketera in de här avköpningsplatserna. Men jag är illa rädd för att det material som finns där på avköpningsplatser efter en tid börjar liksom bilda giftiga ämnen som läcker ut. Eller jag vet att det börjar, för där finns alla ingredienser för att olika giftiga ämnen ska bildas. Och en del avköpningsplatser är så att säga redan på grundvattenområde, vilket kan få katastrofala följder för grundvattnet. Där har vi någonting att bita i, och som jag också tror kommer att synas i kommunens budget, då vi ska börja ta hand om de här avköpningsplatserna när de ska stängas. Det kommer att kosta att sanera de här avköpningsplatserna. Sen till slut skolfrågor. Eftersom det är någonting som ligger mig väldigt nära om hjärtat, det här med skolorna. Runeberg säger vårt land är fattigt och ska så förbli för den som guld begär. Det vet vi att Finland är fattigt. Vi har inga naturtillgångar. Vad ska då lyfta Finland ur den här vågdalen? I Etlas forskningsrapport så kommer det fram att det enda som Finland har, där vi egentligen är överlägsna, så är know-how. Vi har kunskap. Den här kunskapen, det får vi på grund av att vi har ett utmärkt bildningsväsende som vi inte ska skrota ner, utan som vi måste satsa mer på för att utbilda människor som ska lyfta det här landet. Men det här sparandet inom skolsektorn börjar snart nå smärtgränsen. Det går inte att spara mer utan att nivån sjunker. Sen till rent praktiska saker, som sånt om skolkök som har skymtat i tidningarna och också nämnts i debatten. Det finns rapporter om det här med skolkök och så vidare. Jag tror att vi på våra skolor ska bli så effektiva och billiga så att vi kan tillreda maten i våra skolor. Då redan har den här rapporten gjort sin verkan, om vi blir effektivare och billigare i att tillreda den här maten. Då man läser statistiken för skolorna och elevutvecklingen, så ser man också att det är av nöden påkommet att satsa på Sursik. För att prognoserna visar där, barnen är redan födda och bor inom kommunens gränser, de som ska trängas på Sursikbacken. Så det får vi inte skuffa på framtiden, utan vi bör bygga ut Sursik så fort det är möjligt att bygga ut det. Sen den sista biten, -4% på lönerna. Akava har inget huvudavtal nu som tillåter att man avstår från semesterpenningen. Den kommunala sektorn har redan sparat. Och jag säger det igen, fast det är till lust att leda. Lärarna har sänkt sina löner. Och kanske en del andra kommunalt anställda också har gjort det. Industrin har fått i dagarna 1% lönepåslag en del, vet jag. Medan vi då med andra ord ska bli ett B-lag som sänker lönerna gång efter annan. Det här är förstås inte liksom lyftande att jobba inom en sådan sektor. Så att det kan få problem i framtiden att sänka lönerna allt för mycket. Det är inte attraktivt mera att jobba inom de här sektorerna. Dessutom finns det inskrivet i budgeten att kommunalförbunden skall följa primärkommunernas beslut angående lönerna. Det betyder att det beslut vi gör nu om att -4% på lönerna också ska gälla i kommunalförbunden, alltså HVC, yrkesskolan och så vidare och så vidare. Det är många människor som berörs av de här sänkningarna. Jag är inte emot de här sänkningarna, men jag tror att det kommer att bli svårt att få igenom det.
Det var det jag tänkte säga. Tack. Henrik Sandberg. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Den här budgeten som vi ska behandla idag, kommunplanen, så tycker jag i stort sett är bra. Den här budgeten garanterar verksamheten på de viktigaste områden som vi har att ge service åt medborgarna till. Och det är speciellt glädjande att vi kan ha våra alla skolor kvar, trots att man i många kommuner pratar om att dra in skolor. Jag tycker att det här är anmärkningsvärt. Jag hoppas också att man i framtiden under nästa skolperiod också, eller fullmäktigeperiod, går in för den här målsättningen att bibehålla vårt skolväsende på det sätt som, som vi har det idag. Att man i kommunplanen har en målsättning att bibehålla ett lågt skattör, eller förhållandevis lågt, så kan däremot vara en målsättning som kan visa sig vara fel. Så länge vi har ungefär 10% arbetslösa här i kommunen och mer än 10% i riket som sådant, så är situationen ingalunda bra, och vi kan komma på överraskningar ännu när det gäller både statens ekonomi och också när det gäller kommunernas ekonomi. Så att jag skulle inte sätta så många markor i blöt i vadslåning för det här skattöret för framtiden, men det får vi ta ställning till för varje år hur det ska bli i framtiden. I fråga om tjänstepaketet så tycker jag att styrelsen har de rätta greppen i princip. Trots att jag anser att man tar bort pengarna till den här jordbrukskonsulentverksamheten är ett bakslag för de enskilda bönderna. Det är ändå 600 företag som det handlar om, som de här konsulenterna betjänar, och här pratar fullmäktige Julfors om att det är bra med den här miljösidan inom jordbruket. Men här kommer ju samhället med nya pålagor och nya krav på hur vi ska uppföra oss i olika situationer. Och här skulle den här konsulenten ha haft en stor uppgift att göra de miljöplaner som behövs när vi ska investera just i den här miljösidan. Jag tänker inte komma med något förslag i den här frågan om tilläggsanslag, men jag hoppas att den kommande landsbygdsnämnden i sin prioritering av verksamheten då kommer ihåg de här miljöplanerna med eventuella bidrag från de medel som de har i sin budget. Ordförande, i stort sett är jag nöjd med budgeten. Inström. Herr ordförande, bästa fullmäktige kollegor. När vi nu ska behandla en budget och en kommunplan som vi redan hörde i ett paket, så det är ju nytt för oss som ska behandla det här i fullmäktige. De som sitter i styrelsen har ju redan hunnit ta del av det en hel del i sin behandling och beredning av det här, den här budgeten och kommunplanen. När vi som var nya i fullmäktige för knappt 4 år sedan, för 3 år sedan behandlade vår första budget, så var det nytt för oss. Och nu ska vi igen sätta oss in i nya saker och se på nya sätt i de här siffrorna och i den här planläggningen av ekonomin för det år som ligger framför. Det ställer stora krav, och att man till fullo förstår allting det här första året, det vill inte jag ens påstå. Vad förändras då? Ja, det är den här budgetuppställningen som förändras förstås. Och så kommer ju samtidigt också det ansvaret att förändras, så att nämnderna får ett större ansvar för det anslag som de har blivit fått del av. Den här budgeten är, som jag har kommit fram redan i flera inlägg, det är en stor osäkerhet med den här budgeten. Det är osäkerhet om hur skatteintäkterna kommer att se ut under året framöver. Det är osäkerhet om hur statsbidragets förändring kommer att påverka oss. Det med andra ord är mycket stor osäkerhet bakom den här budgeten som vi ska behandla idag. Men vi får väl ändå tro att de tjänstemän som har berett det här och styrelsen som har handlagt det här har sett med
den objektivitet och med de grunder som de har för sin behandling idag på den här budgeten på ett riktigt sätt. Det är ju så att det har varit goda år under 80-talet. Staten har påfört kommunerna olika pålagor, sagt att den tjänsten måste ni inrätta. Det här ska ni köta om och det här ska ni ta hand om. Och det har ju betytt att den sektor som vi har att handha i vår kommun har svällt ut. Nu, då det är dåliga tider, så får då statsbidraget en helt annan uppläggning. Och det blir kommunerna, det blir då vi som ska se till, vad ska vi då spara? Den här budgeten som gäller TF-kommundirektör Willman uttryckte som en försvarsbudget, får vi väl konstatera att i det här skedet uppfyller de förväntningar och de krav som vi har med tanke på 1993. Men man skulle nog kunna förvänta sig lite säkrare signaler från statsmakten nere i Helsingfors. För att det är ändå så, det är på dem som vår kommun också till stor del hänger när vi ser på beloppet på statsandelarna i vår budget. Vad det gäller skatteintäkterna så kan vi ju inte säga så mycket. Det är ju beroende på hur kommunens invånare har inkomster, hur företagen kommer att gå, hur arbetslösheten kommer den att öka och ytterligare belasta vår kommun, eller kommer det att stabilisera sig eller gå ner under år 1993. Det vet vi inte tyvärr mycket om. Jag för min del upplever nog det här 90-talet som en osäkerhetsfaktor vad det gäller de kommunala skatteintäkterna. När vi tänker på den här kapitalskattereformen som ska genomföras, så tror jag att vi inte riktigt till fullo har insett vad det här kommer att betyda för kommunerna. Jag såg i tidningen, jag tror det var lördagens IT, att det var en avhandling som var det en licentiat hade gjort i Helsingfors. Där han förvånade sig över att kommunerna inte har reagerat mer än vad de har gjort på den här kapitalskattereformen och de konsekvenser som det kommer att innebära för kommunernas ekonomi. Och då vet du också att staten vill minska på statsbidraget och säger att där ska ni, inom den sektorn ska ni spara. Då är vi i händerna på statsmakten ganska mycket. En sak som vi i fullmäktige också borde ta ställning till är när vi ger den här friheten åt nämnderna att förvalta de medel som vi här idag beslutar om. Hur följer vi upp det här under budgetåret? Kommer vi som fullmäktige att kräva en viss redovisning, eller ska vi säga en mellantidsrapport under året? Jag åtminstone skulle gärna vilja göra det, att vi i mitten av året skulle, eller på andra halvan av året skulle få se hur det här nämnderna har förvaltat de medel som de har fått. Det är klart, det är missvisande, det medger jag också. Men för att inte nu släppa allt för långa tömmar och konstatera att vi, när vi fastställer nästa års budget, då får vi börja dra till. Då måste vi tänka om. Så ska jag åtminstone kräva att det som blir ansvariga i nämnderna, nämndordföranden, det ska åtminstone begära budgetuppföljning. Jag hoppas att det också kan tyda de siffror som de får av tjänstemännen. Men jag kommer ihåg den tid jag var som ordförande i biblioteksnämnden. Så hände det sig att jag under höstens lopp, när vi började närma oss budget, slutet av kalenderåret, så ville jag till det sammanträde som vi då hade kräva, ville jag se en det här uppföljning av hur har vi verkställt budgeten under året. Ligger vi i riskzonen med överskridningar inom vissa moment, eller hur ligger det till? Det tycker jag att varje nämndordförande bör ta sitt ansvar där
för att då också kunna stå till svars inför fullmäktige om vi kommer att börja klanka på någonting. En speciell glädje måste jag säga att jag som Forsbybo känner idag när vi ser det här byggnadsprogrammet och budgeten för 1993. Och vi kan konstatera att den kamp som har förts för att Forsby skola ska bli renoverad och tillbyggd idag tycks ge resultat. Jag är glad över att det i den beredning som har skett i skolnämndens styrelse att det har rönt förståelse för att nu behöver det göras någonting för Forsby skola. Och att det nu finns i femårsplanen på 1993 och 94. Det gläder mig, det gläder alla föräldrar, personal vid Forsby skola, alla föräldrar som har barn i skolan. Och att vi då har det här anslag på 900 000 mark 1993 års budget och det resterande kommer att komma på 1994. Vi vet att kostnadsspiralen inom byggnadssektorn har gått neråt och då tycker jag att det är ett riktigt lägligt tillfälle för kommunen att satsa på Forsby skola idag och jag är väl medveten om att det här kommer också fullmäktige att få göra på många, många skolor här i vår kommun. I och med att nu statsbidragsgränsen har sjunkit till att projekt under 2 miljoner betraktas som direkt, ska vi säga, betalda av kommunen. Det får inget statsbidrag för dessa projekt. Så då blir det också att kommunen måste satsa för att underhålla de skolor som vi har och inte låta dem förfalla och bli i sämre skick än vad det är idag. En sak som också berör skolsektorn och som har oroat föräldrar ute i byarna och bygden i den här senaste tiden är den här så kallade kökskommitténs rapport om hur köksfunktionerna vid skolorna ska fungera i framtiden. Att en del skulle bli tillredningskök och andra skulle bli bara fördelningskök under det kök som det här så att säga producerar maten. Det här tycker jag klart att det ligger i tiden att rationalisera, men jag upplever nog att det är att gå tillbaka i tiden. Om vi tar som exempel nu Forsby skola, där vi i 50 år har haft två skolkök. Och elevantalet på 50-talet var ju, om jag nu kommer rätt ihåg, säkert 60-70, kanske över 80. Och har gått ner sedan dess. Nu har man inte där fortsättningsvis har köken fått vara kvar. Nu då Forsby skola ska renoveras och tillbyggas. Då det talar om att det ska bara bli ett föreningskök. Nu har kommunen under många tiotals år haft råd att ha två stycken kök där. Två stycken tillredningskök. Nu ska det helt plötsligt gå ner bara till ett föreningskök. Det här gör nog att kvaliteten på skolbarnens mat kommer att sjunka. Det är bara att konstatera. Och när man börjar undervisa barnen i det här i huslig ekonomi och matvanor när de kommer till högstadiet så talas det om hur viktigt det är att äta rätt mat och rätt kost och att man ska äta hälsosam mat. Då tycker jag att vi som har ansvaret för bespisningen i lågstadieskolorna ska se till att de kommer att få en god mat också. För det är absolut klart att kvaliteten blir sämre på den mat som ska transporteras ett tiotal kilometer från ett tillredningskök. Nu såg vi igen att TF-kommundirektör Willman hade sagt att det är en inbesparing på 270 000 mark om man till exempel i Bennes skola inte gör ett fullständigt kök. Jag tror inte att ett kök som ska fungera i en skola behöver kosta 270 000. Det går med billigare grejer och billigare attiraljer i ett kök än att det ska vara alla senaste tekniska rackerier. Vi tog upp det här till diskussion på föräldramötet i Forsby och föräldrarna hade den inställningen. Det behöver väl inte vara ett sånt där fullständigt kök. Utan det kan gå med mindre tekniska grejer också. Och få det
till en billigare investering än just det här 270 000 som Vilma nämnde om. Det viktigaste är att vi får en bra mat för barnen som går i skolan. För vem av oss som arbetar på en större arbetsplats med 40-50-tal anställda? Nu ser vi gärna att det finns ett matkök på den arbetsplats där vi jobbar. Då tycker jag vi också bör se till att det finns för de barn som finns i våra lågstadieskolor. En sak som också har diskuterats i styrelsen är ju det här transportkostnaderna för barnen till våra skolor. Var gränsen ska dras för om de ska få gratis skjuts till skolorna. Och vad jag förstår av den här budgeten så är det inte direkt något annat förslag som framkommer här, utan att det ska bibehållas som tidigare. En sak som ändå oroar mig och förstås inte direkt har att göra med den här budgeten är att det har framkommit att elever som går i yrkesskolan i Jakobstad från vår kommun hamnar och börjar betala för sina resor in till undervisningsanstalten i fråga. Det här betyder ju då att vi som har, eller de som har elever från vår kommun i yrkesskolan hamnar att komma ut med en kostnad om ett par tusen mark för barnens skolgång i yrkesskolan. Och då vet vi att det också är på gång att det ska bli terminsavgifter, kanske under år 1993. Då vet vi att det kommer att bli en avsevärd kostnad för dem som sätter sina barn i mellanstadieutbildning vid yrkesskolor och anstalter. Det här är inte, vet jag om det är rätt forum direkt, men jag tycker att det här bör tas till diskussion. Och fråga, jag vill ställa en direkt fråga, finns det någon som kan ge svar på, ligger det till på det här sättet? Eller ska vi bara liksom inse att nu har det här något beslutits i vår yrkesskolan och vi får bara tacka och ta emot som föräldrar till barn i Pedersöre som går i yrkesskolan. Men vi vet ju ändå att det här från styrelsehåll, från skolnämndshåll flera gånger krävts att någonting av yrkesskolans verksamheter skulle flyttas till vår kommun. I och med att vi är ganska stor bidragsgivare till kommunalförbundets verksamhet vid yrkesskolan. Om jag såg rätt i budgeten så är det över 4,2 miljoner i året i 1993 års budget. Nu undrar jag, vill jag också ställa en direkt fråga. Har det från kommunstyrelsehåll gjorts några anspråk på att få flytta utbildningsenheter ut till Pedersöre? Vi vet att den här månaden ännu kommer att utbjudas till försäljning en ganska stor fastighet här i vår kommun. Den kunde vara ett lämpligt objekt för att inrätta en enhet från yrkesskolan i Jakobstad också i vår kommun. Jag tror att jag ska stanna vid det här och kanske återkomma i ett senare inlägg. Vilman. Ja, bästa fullmäktige. Jag sparar upp en par saker här, men jag tror jag börjar där Edström sluta. Jag har aldrig sagt att Bennes skolas kök skulle kosta 270 000 mark att laga. Jag vet inte om det kostar 70 eller 570 000. Det här är en siffra som var schematiskt taget ur denna köksarbetsgruppens rapport. Men det kan hända att man av den här JT-artikeln fick det intrycket att det var liksom jag som hade kostnadsberäknat detta projekt. Så är icke fallet och jag har inte hört i den där gruppen. Vad gäller själva rapporten så kommer den till den nya fullmäktige. Jag tror inte vi tar det den första gången, inte utan kanske andra gången. Så det kommer säkert att ventileras här. Och jag tycker som personligen att man ska inte centralisera för centraliserandets skull inte, utan att där måste ju finnas ekonomi och väsentlig ekonomi i så fall. Men man kan inte heller a priori gå in för att allting som finns på alla ställen idag för i vinnerlig tid också ska finnas där framöver.
Vad gäller yrkesskolan så har vi ju olika sammanhang nog gjort framstötar. Och en gång till och med varit beredd att betala en värdkommun andel om yrkesskolan skulle ha lagt någonting hit. Men det har nog inte hittills rönt något stort intresse där, även om vi jobbar i Landeslund, det är ju den överlägset största betalaren idag och också börjar vara i den här själva yrkesskolan. Nu är ju tiden sån så att jag vet inte, som en tjänsteman med självaktning så vill man inte ens prångla några extra kostnaderna på det här kommunalförbundet med att börja säga att nu ska ni göra det och det i gamla ÖK-slakteriet, att den tiden är ju förbi alltså. Men nu tar det ju i ögonen när man ser att nu plötsligt så är gamla Ljutback, eller det här Östervall som vi sålde kommunen för ett par hundratusen, så nu hade ju skett en så enorm värdeförhöjning när yrkesskolan köper det tillbaks och satsar 20 miljoner. Men inte jag vet inte med det här just att få ut något. Jag tror nog att besluten är fattade och skolan är det där den är nu. Och vi får lov att betala. Men sen vad gäller det här, om den är för optimistisk, den här budgeten, så det är möjligt, som Gudrun och Torvald Julfors var in på här, att det är ju så att vi har under den här beredningen kastats mellan hopp och förtvivlan. Och det är ju ett bra det där sätt om man vill göra en bra budget, att man ska underbudgetera inkomsterna och man ska överbudgetera de opåverkbara utgifterna. Men det här har vi nog väl inte gjort i år inte, utan det är nu den mest kvalificerade gissning som vi kan ha idag, det här av hur det kommer att gå. Vissa kommuner säger att de det här kommer att göra om sin budget i februari redan. Vi tycker inte att vår budget är så osäker. Men om det visar sig att det finns behov av tilläggsåtstramning, så måste vi ju i år, då på 93 liksom vi gjorde i år i maj och året före, göra ett sparprogram där vi stramar åt ytterligare. Men att man kan ju nog säga att i den tjänstemannaberedning och styrelseberedningen så hade nog redan utgående från de här förslagen gjorts en åtstramning i storleksklassen 5 miljoner kanske ungefär. Styrelsen tog nog ner på med ungefär kanske 1,5 miljoner i sin beredning, den här budgeten. Det är bara det då att för att gardera oss så hamnar vi att höja 1 miljon på de här utgifterna till statliga yrkesläroanstalter som vi har budgeterat här nu med 20 miljoner. Det är också en lika osäker post som statsbidragen. Vad kostar de statliga yrkesläroanstalterna nästa år? 20 miljoner är det som vi tror idag, men det kan bli 6, men det kan bli 8, och på en sån nivå rör vi oss. Kai Boström. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktige. När vi ska behandla den här försvarsbudgeten som de kallar den, så kan jag långt instämma med det här föregående talarna om det här budgeten, att det är väl ungefär som det ska vara det här. Och jag är också glad att det här åldringsvården och brand- och räddningsväsende och grundskolan och hälso- och sjukvården prioriteras högst i det här. Det är alldeles förståeligt, det är ju bas- och grundtryggheten i samhället vårt. Vi har också fritidssektorn som har fått krympa ihop. Och det är också förståeligt, i dessa tider så måste ju någon ge efter. Men jag vill också poängtera att vi ska försöka komma ihåg det här då en dag. Jag hoppas vi får vind i seglen, att vi ska kunna gå tillbaka och styra de här ungdomarna som är vår framtid.
Det här budgeten som vi har låtit skymta fram är ganska optimistisk. Det ska vi ha den och det ska vi tro att den är. Och vi ska försöka klara av det här målsättningen som är i det här budgeten. Jag tror också att det är viktigt för oss att vi får det här tjänstepaketet och alla de här tjänsterna inom den här förvaltningen här effektiviserad. Att vi kommer få ut maximalt. Vi kan ju läsa här alla att ingen ska behöva sägas upp här. Vi ska kunna ha den här personalen. Dock att vi inte nyanställer någon. Men det betyder nog också att vi kanske kan med ommöbleringar och effektivisering ta fram mera hjälp ut i de här sektorerna som då har drabbats eller kommer att drabbas. Jag ska inte gå mera in på de här tjänsterna. Det har kommit fram en hel del och jag tycker att det är bra. Men jag vill också poängtera här att vi ska också tro att en viktig sektor, det är företagarsektorn här. När vi ser att näringsombudsmannatjänster ska dras in, så det är nog lite att narra sig själv det här också. Att om det någon gång har behövt ha en näringsombudsman, så är det väl när vi skulle behöva den. Jag vet inte hur vi ska göra med den här saken, det får ju framtiden utvisa. Men jag hoppas att när det gäller näringsfrågor att vi kan vara med och besluta och få saker och ting till stånd i vår goda kommun som vi har tidigare fått. För att det är ju i alla fall, det hjälper inte att strama åt hela tiden och sanera om hjulen stannar upp. Vi måste nog ha en omsättning i vår kommun och få, ska vi säga, det här företagen att rulla. Det är nog A och O om vi ska kunna ha det här skattöret som vi har och det här servicen. När vi går till bostadsprogrammet, byggnadsprogrammet här på den här baksidan här längre bak, så har det inte gått mig förbi att vi har varit med från Lepplax folkskola, har varit med sedan början av 90-talet för en sanering och en tillbyggnad där på skolan. Vi vet att vi idag har 53 elever där på skolan och vid slutet av 90-talet så kommer vi att vara uppe i 70 cirka. Det här är ju svårt att säga, men vi har en stark tillväxt i byn och en inflyttning där och vi bor väldigt trångt idag. Vi har en bra skola, en funktionsduglig skola, men rumsbristen håller på att bli mycket svår. När vi har hört att Forsbyborna är glada och vi gläds med dem att de får sin tillbyggnad och de ska kunna starta det här projektet, så hoppas jag också att vi i Lepplax i en vacker dag ska ha samma glädje att få det här rädda på ett eller annat vis. Vi vet att vi idag inte kan ha julfest där, vi kan inte ha skolavslutning därför det finns inte rum för föräldrarna eller deras syskon, barnens syskon att komma övervara det här tillfället. Vi har samlingshuset som vi kommer att förlita oss till här de närmaste åren. Och det är ju bra att vi har det rummet. Det är väldigt tacksamma för att det här saneringen. Och nu ska vi kunna njuta av det här som vi en gång har fått till stånd. Att få bygga och reparera vårt samlingshus där att vi kan ha. Men vi hoppas på sikt att vi ska få en gymnastiksal till skolan. Och det kommer jag att föreslå här till 1997, så ska vi äska om 1 miljon mark till Lepplax och det här totalkostnaden rör sig om på 2,2 miljoner som det har varit ut i planen. Och det betyder ju att vi har möjlighet att få statsandelar för det här projektet, så det kommer väl inte att kosta någon cirka 1,5 miljon den dagen när det så om statsmakten håller vad det har hållit tidigare. Det kan vi också med en viss skepnad också kanske tro att det inte håller, men jag föreslår att vi tar in 1 miljon mark på 1997 där för sanering och tillbyggnad av Lepplaksskolan. Och sen en liten detalj om vi går på de här skolmåltiderna, så håller jag helt med de här föregående talarna. Jag tror inte att vi ska börja sanera när det gäller maten till skolbarnen. Det är livskvalitet det är frågan om. Och det är kvalitet på maten som vi vet att det är småbarnen. Det är väldigt noggranna vad det äter. Och det här ska vi inte spara på, det visar att vi ska ta bort det från alla skolor. Jag förstår och har en förståelse för det här saneringsåtgärderna på vissa punkter. Och det tror jag också den här gruppen helt arbetar för, att
det är inte alla överenkomna, men det finns säkert undantag där. Och jag tror att vi ska också kunna nästa fullmäktige när vi samlas och diskuterar det här på ett sakligt och ett rättvist sätt kunna få en positiv lösning av det här. Tack. Ulla Kjellman. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Vi har den här nya budgetuppställningen framför oss. Och då är det en sak som jag upplever att vi inte har kanske diskuterat tillräckligt. Och speciellt i det här kommunplanen. Vi har inte så noga till exempel då vi diskuterar i styrelsen det här textdelen här. Som jag anser att det är ytterst viktigt. Vi har varit på kurs här för och vi har lärt oss att det är fullmäktige som ger ramarna och ställer målen. Och då anser jag att det är ytterst viktigt vad det står i texten här. För det är ju det som är det här målen och ramarna för de olika nämndernas verksamheter. Och nu tänker jag speciellt på barndagvården. Och socialvården i allmänhet. Jag är glad att vi kan satsa på åldringarna. Vi har Purmo åldringshem i år. Och vi har kommande år SC. Och så vidare. Och det är allt som det ska vara. Men sen har vi barnen. Det är vår viktigaste framtid. Vi har nästan glömt bort den här barndagvården. Det överallt så, eller lite överallt så talas det om att nedskärningarna de ska ske inom barndagvården. Vi har inte råd med barndagvård idag. Men vi ska satsa på barnen, för satsar vi inte på dem så har vi sen olika saker i framtiden som blir problem. Och hur ska vi ha det med våra halvdagsavdelningar i kommunen, det här så kallade barnträdgårdarna? Ska vi gå in för dem som vi har eller ska vi gå in för någonting annat? Men nu undrar jag vill fråga så där tekniskt. Kan jag framföra ett ändringsförslag här i den här textdelen nu? Ja. Ja. Jo, till exempel på sid 32 här. Barndagvård. Så har vi inriktningsmålen. Där det står sista stycken är på sidan. Barndagvården ska tillgodose de förvärvsarbetande småbarnsföräldrarnas behov av dagvård för barnen. Samt om möjligt erbjuda barnen förundervisning ett år före de börjar i skolan. Där föreslår jag att vi tar bort det här om möjligt. För står det här om möjligt där så betyder det att socialnämnden kan omprioritera det här och vi inte har de här barnträdgårdarna i nästa år. Till exempel om socialnämnden anser det så är de här orden bort. Så det betyder ju det att vi kan bedriva den här halvdagsdagvården som vi har nu. Och sen på följande sida, sid 33, så står det också under anmärkningar. Att under höstterminen 92 utvidgades de tidigare halvdagsavdelningarnas öppethållningstid till 8-9 timmar dag för att minska behovet av familjedagvård för sexåringar och skolbarn. Och det här betyder ju, som ju alla känner till, att daghemmen är öppna för sexåringar och skolbarn efter det här skoltid. Men följande stycke så står det då, under vårterminen 93 bibehåller verksamheten samma omfattning. Jag föreslår att vi stryker det här och underförstått att vi kan det här fortsätta med den verksamhet som vi har börjat nu i och med att vi har det här nya daghem på många ställen i kommunen. Och här på något annat sida i det här häftet så står det om lokalförvaltningen att våra lokaler ska utnyttjas effektivare. Så det här är ett led i det och att de bör vara mer öppna än de har varit för en tid sedan. Ja, jag tänkte annars på den här köksrapporten, men det är väl onödigt att vi diskuterar den närmare. Vi får ju återkomma till den senare.
Men en annan sak ännu till Sjöskog, han talar här i inledningen om kvinnorna. Och jag kan inte låta bli att kommentera det här lite. Vi håller på nu med det här nämndarbetena och att tillsätta eller förbereda nämndsammansättningarna i de här olika organen. Och jag vet att det finns kvinnor, det är inte frågan om det. Och det är det att vi måste sätta in kvinnorna i de här nämnderna för att de ska komma vidare sen. Men det tycks vara så att lite överallt så är det så att det är byatänkande som råder och hur många... Många medlemmar får vi från det och det området och då vi kommer till området så då är det en kar som står och pockar på och ska in i den här nämnden. Det är bara att konstatera att så är det, att kvinnor finns men att de får inte den här chansen som de skulle behöva få. Lidahl. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Vi har kallat det här budgeten till en försvarsbudget, men jag skulle nog vilja fortfarande kalla det en rikemansbudget, för det är precis vad det handlar om. Vi kan inte ännu peka på något där vi absolut har fått försämrat service eller kommer att få försämrat service på grund av att vi har gjort nedkärningar i budgeten. Vi har varit ganska chantila fortfarande. Och en sak som jag tycker att vi har totalt avsaknat av i diskussion idag är införande av avgifter, för att ingen har sagt att vi ska förinna nya avgifter, utan tvärtom har vi sagt att vissa saker bör kosta. Hur kan vi bör ha det kostat? Vi har ju alltid haft det så det för. Så länge inte vi talar om att det ska kosta någonting utan att vi ska ha en massa gratis service, så länge ska vi inte gnälla. Och tyvärr är det ju nog så med det här offentliga sektorn och det här kommunala budgeten att vi är lite, räcker lite för länge innan det kommer de här signalerna, eller att signalerna är så starka att vi kan ta dem på allvar, att nu är det sämre tider, för att vi har ju det möjligheten till uttaxa lite högre skatter om det börjar visa att penningflödet sinar. Och så är det ju med oss i allmänhet så att minsta prutning som vi gör i några sammanhang, så då är det någon som gråter att nu får ni prut, men jag bara inte prut på det här området, för allihopa så anser vi att det går nog till prut, men inte på det området som jag predikar för och förestår för. Så där ska vi se oss själva i spegeln lite, och att vi borde kunna av det sektorn som vi vormar om och värnar om själv, så borde vi kunna inse att vi måste göra inskränkningar. För faktum är ju att vi kommer inte ha pengar, och vi ska komma underfund med ganska snart att här finns mycket saker som vi kan börja pruta på i framtiden nu, för att det kommer att finnas pengar. Torvald, den kära Torvald, har gnällat ju jämt om det här skolsektorn, hur usligt det är. Och mellanåt så funderar jag nog hur länge det Torvald riktigt kan minnas tillbaka, för du borde ju kunna minnas rätt länge att det har ju inte alltid varit så bra som vi har idag, för vi har otroligt bra idag i skolorna fortfarande, för att vi har en mjölkflaska med oss och vi har en smörgås med oss, vi har varm mat som vi kan slänga bort och säga att det här gillar vi inte äta och så vidare, att vi, och så länge så har inte vi några dåliga tider i skolorna. Och så gråter de om det här 4-procentiga minskningen som det här lärare har nu fått göra på lönerna. Och jag skulle vilja göra en liten jämförelse med det här privatföretagare som vi har i vår kommun idag. Ska det få säga att vi har bara börjat göra en 4-procentig minskning, så då skulle de tycka att inte hade minskat någonting. För att de flesta av dem får lägga en nollobakett idag, att de har 40-procentig minskning man går dem i inkomsterna. Och det ska ta inte vara med och betala allting det här. Så att skolorna och all det här övriga offentliga sektorn mår bra. Och en sak som jag har funderat på många gånger, hur vi ska mäta det här som vi får för pengar. Jag vet, jag har inte kommit på något bra sätt, men till exempel med skolan nu så vi stiger upp och säger att vi har en bra skola och det fungerar bra och vi ska inte göra sämre. Men hur ska man mäta ett innan? Hur kan vi säga att vi har en bra skola? Är det precis de produkten som vi vill ha ut från skolorna som vi får? Och likadant från det här sektorerna.
Vi borde ju lite mer kunna börja diskutera att vad får vi verkligen för all det här miljoner som rullar genom det här kommunens kistor som vi delar ut i olika sammanhang. Jag vet inte hur vi ska mäta, men diskussion borde ju börja startas att får vi verkligen så mycket för de pengar som det kostar? Eller kostar det mer än det smakar? Och i övrigt så skulle jag vilja påminna oss allihopa om att de flesta av oss är inte så riktigt alldeles burung. Vi har varit med om dåliga tider förr och vi när lite känns jag nog för oss för att vi gnäller att vi måste bryta och att det måste minskas på olika saker. För vi har överlevat all de dåliga tiderna och jag tror att vi kan nog överleva en viss liten sänkning utan att vi mår alldeles för dåligt. Ja, herr ordförande, det tycks ha blivit kvinnornas tur här. När det gäller den här budgeten så tycker jag nog också att jag är ganska nöjd med den. Jag tycker att styrelsen har prioriterat bra och jag behöver inte räkna upp det för så många andra har gjort det. Vad som är prioriterat, men ett gott arbete tycker jag att styrelsen har gjort och ett seriöst arbete. Ändå vill jag säga att jag upplever nog en del farhågor när jag ser på den. Men jag vet inte hur de ska kunna göra det annorlunda heller. Det kan ju hända att det är den här nya budgetuppställningen som gör att man känner sig osäker. Och så har vi också diskuterat här om den är för optimistisk eller inte. Jag tror att den är lite för optimistisk. Vi behöver bara ta upp det här hemvårdsstöd för barn som är lagstadgat. Och där vet vi med mycket stor säkerhet att vi har för lågt budgeterat. Vi har diskuterat det och frågat ska vi försöka höja det anslaget. Och så har man hänvisat till att vi kan ta upp det i tilläggsbudgeten när vi verkligen vet vad vi behöver. Då är vi där då redan. Då blir det en tilläggsbudget med negativa förtecken. Så säger vi sen att vi kanske måste ha en tilläggsåtstramning, ett sparprogram i de här olika nämnderna. Vi kan ingalunda tänka oss att socialnämnden ska kunna spara in det här och åtstrama det här. De siffror som det kommer att röra sig om. Och då säger vi också att nämnderna ska ta ansvar för att deras respektive budgeter ska hållas och helst ska de ju underskridas. Så då är nog frågan om vi inte borde höja. Om vi tänker efter. Nu är det ju den här nya fullmäktige som kommer att få ta ställning till det här. Vi kommer att ge åt nya fullmäktige en budget som vi vet på alla punkter inte håller. Och det tycker jag är lite felaktigt. Sen så vill jag nog hålla med Ingrid när hon säger att det är en rikemans budget. Och det här med avgifter är nog ett stort problem. Vi hörde just om yrkesskolans elever som måste betala 250 mark i månaden. Det tycker jag om den avgiften heller, för jag har en pojke i yrkesskolan som hamnar och betalar den här avgiften. Nu har vi också beslutat att våra barn i pedagogik, också de som går i gymnasiet, inte ska betala. Nu hamnar yrkesskolans elever och betala. Vad som är problemet för oss är nog, det ser vi också när vi, eller det märker vi också när vi hör talas om den här köksplaneringsgruppen. När vi diskuterar om vi ska ha tillredningskök eller fördelningskök. Så säger Edström här att kvaliteten på maten sjunker. Jag satt ett litet frågetecken efter det där påståendet. Det kan ju hända att den sjunker lite, men vi har nog så bra kvalitet på maten idag, så fast den sjunker lite så klarar det sig bra. Ni ska tänka att det finns många åldringar idag som får sin huvudmåltid transporterad 20, 30 och 40 kilometer. Och de ska leva på den. Våra skolbarn ska egentligen leva på den mat som de får där hemma och inte på den som de får i skolan. Så de borde klara sig, våra studerande, också fast de får transporterad mat.
Och på många arbetsplatser så transporterar man mat åt de som jobbar och de får också nöja sig med det. Jag skulle vilja säga så att där kommer de där inskränkningarna in. Vi planerar att bevara alla våra skolor och då måste vi göra några inskränkningar någonstans. Eller ska vi göra som vi har gjort i Porum och ha en skola så får allihopa varm mat. Men jag tror att vill vi bevara alla våra småskolor i Pedersöre så måste vi nog också kunna transportera mat till någon av dessa skolor. Vi kan inte behålla allt. Jag kan inte låta bli att kommentera det där jag också som Anders Sjöskog sa. Jag tyckte det var bra att han tog upp det. Speciellt när det gäller den här koncentrationen av makten. Den kommer nog mer och mer att bli i styrelserummet och den kommer att bli ännu mer en koncentrerad makt åt herrarna. För det kommer ju att sitta egentligen nästan bara herrar i. Om det nu är bara eller enbart, det får vi ju diskutera. Och så säger han att kvinnorna ska aktivera sig. Vi har nog försökt aktivera oss. Verkligen. Men det är nog ett problem också att få mängden av kvinnor att aktivera sig. Det är väl det som ni är ute efter. För det finns en del kvinnor som aktiverar sig, men alltid så står det en bredaxlad man i vägen. Och ni vet, en liten kvinna som ska förbi en bredaxlad man, det går inte. Och där kommer också den där biopolitiken in. Men jag tycker att det är bra att den här frågan också kommer upp, för det är nog verkligen ett problem. Tack. Det här reflekterar på er som inte reflekterar, utan jag tycker att vi glömde på det, men jag ska ta det nu då så länge jag har det aktuellt. Kapitalskattereformen är klart ett problem, men det som Henry Lönnfors sa när han framlade sin doktorsavhandling i Helsingfors, han är annars jobb akademi där inom fakulteten, där med kommunen inte aktiverar sig. Jag tror inte den enskilda kommunen kan aktivera sig utan det kommunala centralorganisationen, och de har nog aktiverat sig. Men det är bara det att man inte har rått på problemet att mista den här beskattningsrätten här. Utan det har gått så här. Och nu kommer det att gå till på det viset. Att samtlig kapitalbeskattning nu då, utom fastighetsskatten som kommunen tar helt, så går det till den, ska vi säga, statens gemensamma pott, om jag förklarar det så. Och så fördelas det sen till kommunen efter en viss procentsats som man har kommit överens om mellan stat och kommun. Och skulle man tänka sig i teorin nu att potten skulle vara lika stor som den har varit 91 till exempel, så blir Pedersöre kommuns andel också lika stor. Men problemet är här att antagligen är två. Att antagligen kommer det kapitalinkomsterna att sjunka från 91. Det betyder att våra inkomster också troligtvis blir lägre. Men jag ser inte där det stora problemet. Det stora problemet är hur man ska kunna följa upp. För nog utgår man från år 91 och man vet inte hur man ska sen göra det i foten när vi kommer till 95 och 96. Att hur man ska följa upp det, hur det verkar i olika kommuner, hur det slår ut. Och där blir det stora problemet, alltså framtiden. Vi kan lösa det kortsiktigt nu på 2 år, men framtiden är det stora problemet. Sen hemvårdsstödet, bara där en plik, att det som jag ser också nu är ett problem att bara så där höja förslaget att man tror att det behövs. För att nämnden har så mycket större rörelsefrihet och beslutande rätt också idag. Så jag tror mer på den teorin jag att ta eventuellt om det visar sig behov av tilläggsanslag, så tar man det den vägen om man är 100% säker, vilket jag tror ingen kan vara här. Och sen om Ulla Kjellman, så tycker jag att du sa att det blir sämre barnvakt. Det står ju klart ut på sidan 32 att det ska hållas precis som förut, så där säger jag inte det finns någon större risk. Men nu har Eriksson ordet. Wikman. Kass. Herr ordförande, jag ska inte vidare debattera om budgeten än något om det här tjänstepaketet. Det står här att vi bör samordna tjänster så långt möjligt, så långt det är möjligt för att få dem effektiv. Vi vet att förhållandena ändrar ju hela tiden. Och det här tycker jag är helt självklart, att man måste samordna för att få utnyttja personal så effektivt som möjligt. Även tjänster eller tjänsteförhållanden, uppgifter som av någon orsak kanske inte behövs, så måste tas bort eller om det kan samordnas.
Men det här tycker jag man inte ska så kategoriskt ersätta med köptjänster. Och jag hoppas i den här skrivningen som finns att det här ordet köptjänster inte ska betonas. Ett litet exempel ska jag ta som Henrik Sandberg hade upp här, jordbrukskonsulenten, som är den tjänst som ska bort. Det här har jag fattat på det viset att nu är tjänsten vakant och så passar man på vid det tillfället och tar bort. Det är ju enkelt. Är det möjligt att det här kan ersättas med den personal som finns? Så okej. Men om alternativet är att vi ska börja ersätta det här med köptjänster, så tycker jag är väldigt ifrågasatt. Definitivt så säger jag tummen ner för en sån lösning. Nu är det här väldigt svårt att ta ställning till idag, för att vi vet inte hur det kommer till slut. Med olika, ja nu pratar jag om tjänster, men olika arbetsuppgifter, om de kan omordnas. Men ännu till jordbrukskonsulenten skulle vara så läsa att vi måste ta bort den halva tjänst som vi har och ersätta med köpstjänster, så tycker jag nog att det är ländigt för en jordbrukskommun som Pedersöri. Att vi måste gå till tokilösningar. Nå ja, till en annan sak. Ingrid var jag upp och gav Tovald en lille bakläx och jag ska tvärtom. Jag ska skryta på Tovald emellanåt nu. Nu har Tovald varit miljövårdsnämndsordförande 4 år och nu tar upp. Jag hade tydligt fått upp ögonen för här att jordbrukarna inte är de stora nedsmutsarna. En tvärtom, det är de stora miljövårdarna. Du har lite svårt att kunna uttrycka det så det är tydligt, så jag tänkte att jag ska hjälpa dig. Men här har ledes rätt, så läs er läge. Tack ska du ha. Sandberg. Herr ordförande, närmast en replik till Ulla Kjellman när hon pratar för det här barndagvården och att stryka de här två orden därifrån. Ja, det kan vara väldigt dyra ord som du vill ha bortstrukna, så jag understöder inte det. Men däremot så tänkte jag filosofera lite om hela det här systemet med det här rätt i dagvård för barn. Jag tror att jag kan inte göra någonting åt det, men jag tror att riksdagsman Renon skulle eventuellt kunna göra någonting åt saken, för att jag tycker att hela systemet är fel, att man garanterar dagvård åt 0-3-åringar. Man borde garantera 3-6-åringar dagvård istället och prioritera mammornas hemmajobb istället, så att de skulle kunna vara hemma med småbarn. Och några pappor också för den delen, Ingrid. Så att jag tror att det här ska man borde komma till i framtiden då, den dagen när högkonjunkturen sätter in och vi behöver ha arbetskraften igång. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Jag satt och rättade engelska prov och jag fick den där häftiga kärleksförklaringen av Ingrid. Tack för det. Du sa om målen för skolväsendet. Där är problem. Men det finns mål som vi strävar till. Men resultatet, eller liksom effekterna av det, är väldigt svåra att mäta. Det övergripande målet är att vi ska utbilda, utveckla helgjutna personligheter. Och att vi ska bilda goda, fostra goda samhällsmedborgare. Hur vi lyckas, ja, det måste länsman svara på. För att det kan han väl bedöma hur vi lyckas i det här värvet i Pedersöre. Sen om det här med lönerna, så sa jag också att jag kan inte motsätta mig lönesänkning eftersom jag känner ett visst ansvar. Men i södra Finland har det varit oerhört svårt att få kvalificerad arbetskraft till skolorna. På grund av att man anser att lärarna har så dåliga löner. Så därför så kan det här problemet bli aktuellt igen om lärarlönerna. Och det kan också hända att det är många andra sektorer som drabbas av lönesänkningar. Så att det blir rörelser från den ena sektorn till den andra om vi får någon högkonjunktur ännu. Till Gustav Kass så vill jag säga, visst är jordbrukarna
miljövårdare, men så där duktiga är de inte nu. Men jag tror ni är mer på rätt väg nu. Ni har fått upp ögonen för det där. För att om vi börjar ta vattenprov på vårarna, vad det är som rinner i diken där ute i SCA, så tror jag nog en del kommer från sådana inrättningar som ni står för. Tack. Östman. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Ni ser en förad, gammal, trött kommunalpolitiker framför er. Som för sista gången så det här, kanske under det här fullmäktige, så ta till orda. Och till er nya som ska ta över den här mörka budgeten som vi har fastslagit, eller vi ska fastslå här idag, så vill jag säga att sköter ni inte er så kommer jag tillbaka. Den här mörka debatten så vill jag dra fram på det sättet att aldrig under dessa år som jag har suttit med så har den här lampan varit bort, vägbelysningen. Det positiva i den här budgeten och den här budgetuppställningen tycker jag att de här små detaljerna som har fallit bort i diskussionen. Där har vi Eugens lutande vattentak som har lutat fel väg emellanåt och allt det här. Men skämt åsido så är det säkert ett steg i rätt riktning att fullmäktige här efter mera drar upp ramarna än att vi försöker för våra väljare få framfört att vi har lyckats få en förbättring av vägbelysning eller något annat till vår by eller till våra väljare. Sen personligen så är jag glad över en sak i den här budgeten, eller i många saker förstås, men som berör oss i Östensjö by, och det är att vi har fått en start på rensningen av Essi Purmås nedreloppsrensning. Och det här tycker jag är positivt, att vi har ändå 250 000 mark med i början med i vår budget. Som sagt, med det här så tackar jag för mig och hoppas att den nya fullmäktige så ska ha stor framgång, och sköter ni inte så kommer jag tillbaka som sagt. Jo, herr ordförande och bästa fullmäktige. Jag har ju varit sagt en hel del nu redan om det här budgeten, och det mesta kan man ju hålla med om, men att en del saker så skriver man ju inte under på. Och det här, jag är precis som Östman glad att vi sitter och diskuterar små detaljer som vi under årens lopp har varit tvungen att göra. Saker som en enskild fullmäktige har väldigt svårt att sätta sig in i på olika sektorer. Att man måste lite på det här experter och andra som är mera inkommit i. Så jag tycker visserligen att den här debatten svävar ut lite hit och dit idag, men jag tycker inte att det är väsentligheter som man varit diskutera, och det vi ska diskutera i fullmäktige och dra upp riktlinjerna. Det här då gäller den här budget, så tycker jag den i huvudsak är ganska bra, och man får verkligen hoppas att den håller, att inte den är för ljusblå. Vissa tecken tyder ju på att det kan vara problem. Och en sak som jag nu har konstaterat, det här beräknade kommunalskatten. Det blir ju pratat om att kommunernas inkomst ska minska med 5%. Men om jag förstår det här rätt så har vi stort sett oförändrad beräknad kommunalskatteinkomst. Här är föranleder ju en stor oro att det kan vara i värsta fall en par miljoner. Så vi får in mindre än är beräknat. Då gäller skatteöret som Julfors var inne på, att vi ska ha ett lågt skatteöre. Det kan jag hålla med om. Men medlen så håller jag med om att vi ska hålla ner skatteöret. Jag tror det är inte rätta sättet. Det enda sättet är att hålla ner det på lång sikt. Så här betalar bort våra utgifter. Och här är helt enkelt här vi ger ut. I service här måste vi ta betalt för, och betalar vi kontant så att säga, så då tar det bort. Men om vi lånar pengar,
så blir det att vi bygger upp på sin snöbollseffekt som vi kommer ha otroligt svårt att orka med i framtiden. Att vinga upp skatter i framtiden fast vi vill eller inte. Så jag anser att vi ska hålla ner utgifterna och så betalar vi bort våra utgifter med samma så att säga. Och sluta låna pengar, för det är ju det största misstaget kommunen har gjort, att vi har börjat låna pengar för att få bort våra driftsutgifter som vi många gånger handlar om. Vi kallar det investeringar, men det blir ju till driftsutgifter. För vi talar ju i denna budget nästan ett penny per skattöre. Ett skattöre spänning, bara att sköta gamla räntor. Som vi har ju service som vi har tagit ut under årens lopp och underlåtit att betala att vi ska borde betala. Och här har vi som belastning under dåliga tider och då vi inte betalar under de goda tiderna. Och samma sak gäller 5-10 år, så betalar vi inte bort våra utgifter idag så kommer det med ränta på ränta i framtiden. Så jag anser att det är fel väg att hålla ner skatter på kort sikt, men ska vi hålla på lång sikt så måste vi betala vad det kostar. Och då gäller annars att spara i kommunen, så klart att vi har mycket tjänster och vi borde säkert börja dra in en hel del. Men som fullmäktige medlem tycker jag är otroligt svårt att säga vilka tjänster vi ska dra in. Att man har inte den insynen var man kan spara så inte drabbar orättvist. Och jag anser att här är våra ledande tjänstemän som har den tunga bördan och avdelningschefer att bedöma var det går att spara in tjänster. Jag vet att det är ingen rolig sak för dem. Och jag hoppas att vi inte bara sparar på bland gräsrötterna och de låga tjänsterna, utan att det måste sparas över hela linjen om vi ska ha någon effekt och vara rättvist. Skolmaten har varit diskuterat, det tycker jag är väldigt svårt i sig. Ska man sluta laga mat ut i skolorna eller ska man inte? Men jag tycker att det som tar beslut ska räkna noggrant. Om man sparar in en köks och en skola, men man ska komma ihåg att det kostar transporter och eventuellt nya investeringar i andra skolor för att klara av det här. Så det är saker som man måste räkna väldigt noga, för att annars så kan det gå på tok att man inte sparar något sist och slutligen. Det var bara sämre mat och missnöjda elever. Ja, säkert skulle hinnas med, men nu kommer inte ihåg mig, så det är bra. Ja, herr ordförande, det gäller det här tjänstepaketet där jag har lite annan åsikt, eller till lika samma åsikt som Gustav Kass här, när kommunstyrelsen har skrivit så här att man överväger möjligheten att på sikt indra tjänsten inom fritidssektorn och i större grad utnyttja köptjänster. Jag reagerar också direkt på den här skrivningen och jag tycker att man inte måste utgå ifrån att vi ska köpa tjänster enbart. Vi kan ju också sälja. Att man kan tänka från den synpunkten också att vi ska saluföra åt någon annan kommun. Och på det sättet få in pengar. Så att jag skulle hellre vilja se en sån skrivning här att när citatet börjar överväga möjligheten att upprätta samarbetsavtal inom den här sektorn. Tänkte jag så, att många som pekar på klockorna eller ett kaffesjukar, så ska jag säga som så. Jag tänkte som så att det är en på listan nu plus det där. Tänker jag så att debatten avslutar och så kommer vi kaffe och så kommer vi inför att det här eventuella omröstningen som har så vidare och det som är resten på program. Det är Öström nu och sen vill man alldeles sist som vi kan ta. Ordförande, bästa fullmäktige. Här har vi talat om den här skolköken och det gäller ju samma sak för daghemsköken ska indragningshotade. Och där skulle jag vilja påpeka att i synnerhet heldagshemmen och heldagsdaghemmen är beroende av sin mat, för att barnen är ju från morgon till kväll där. När ska de se hur man tillredar maten?
Men det får vi ju återkomma sen när, det blir aktuellt här vid fullmäktige möte. Då skulle jag tvärt emot vad det Sandberg kanske som inte understödde Ulla Kjellman. Det skulle jag vilja göra. För visst ska vi kunna ordna fortsättningsvis förundervisning åt sexåringarna. Och därför hoppas jag, eller understöder Ulla, att vi tar bort de där två orden om möjligt på sidan 32 i sista stycket. Sen har jag också funderat väldigt mycket över de där anmärkningarna och den där sista meningen som Ulla föreslog. Och jag frågar faktiskt utav socialdirektören att vad betyder den här vårterminen 1993? Och han menar att det är ett löfte över att vi ska kunna bibehålla verksamheten som det är nu. Men när man då läser igenom de här textdelarna så tycker jag inte att det borde finnas ett sånt löfte. Utan det är klart att våra sexåringar ska fortsätta som hittills och ha den möjligheten. Så därför hoppas jag också att fullmäktige är överens om att vi tar, eller nästan överens om att vi tar bort den. Här är en liten detalj också. Under effektmålen så finns det på sidan 33. Förundervisningen ordnas genom grupper för heldagsverksamhet. Och för mig var det väldigt okänt faktum vad det betydde. Men jag fick där också berättat för mig att det har blivit stavfel eller skrivfel. Och det ska stå förundervisningen ordnas genom grupper för deldagsverksamhet. Och då får det helt annan innebörd. Tack. Herr ordförande, det var nog inte min mening att starta någon kvinnosaksdebatt här med det ord som jag sa, men ändå måste jag försöka svara på det här som det har kommit fram med. Det var när vi började med det här olika manglingar, så försöker vi föra fram en kvinna med både erfarenhet, kunnighet, förmåga och villighet att engagera sig i olika förtroendeposter till en toppost inom kommunen. Vi var en hel uppkara som försökte föra fram en sån kvinna, men inte en endaste kvinna ska ha rört en finno. Så inte beror det bara på karat att inte kvinnorna slipper fram. Men det tycks nog vara så ännu dag 1992. När vi firar vår 75-åriga självständighet. Att då stod pojkar med hängsla och lägger bort sig framför näsa och säger verser som ska sjungas. Att då sjunger kvinnorna med. Glatt och lydigt. Skrivas. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. När jag satt och läste igenom den här budgeten så uppfattade jag det som en väldigt förnuftig budget. Och som många tidigare sagt här, det var inte de här små sakerna, för det här var de här lamporna och det här hör till rutinerna här. Och sen så vill jag också ge ett erkännande till våra tjänstemän när vi tänker bakåt på de här budgeterna. Så visst hade de kört de här beräkningarna bra. Och jag har ju själv jobbat i Pedersöre kommun och varit anställd, och jag vet att det har inte gått att komma med några mycket extra önskemål, utan det har nog faktiskt sakligt funderat igenom. Jag tror också inför den här osäkerheten inför framtiden så är det inte det lättvindligt som det har gjort upp den här budgeten. Och är den optimistisk så tror jag inte den är överoptimistisk, och en viss optimism ska vi också få känna i den här situationen. Och en fattigmansbudget är det absolut inte. Och det kändes bra att se att de här målgrupperna som prioriterades faktiskt är de som behöver få det som de får, utan att på något sätt överskydda så att säga. Och det som jag tyckte kändes bra när man läste att anställda också tar sitt ansvar i sparande. Att det på något sätt också känns att alla gemensamt, både anställda och kommunmedlemmar, hjälps åt att få det att gå bra för alla.
Jag tror också det här budgeten med det här större resultatansvaret också kommer att ge ett tänkande på kvalitet. Att vad är viktigt inom de här olika sektorerna och hur blir kvaliteten på det här? Ingrid efterlyste också kvaliteten på det här som vi ger. Att vi kanske lite tänker efter att vad är viktigt, vad gör vi med våra pengar inom de här olika områden? Inom åldringsvården, inom tekniska, inom barndagvården. Så att jag tycker att vi ska vara nöjd med det här förslaget. Det är säkert mycket svett och möda också bakom det här. Chairman. Jag ordförande, jag kan inte låta bli ändå att kommentera den sista som Anders sa. Och det är kvinnorna. Det var nog inte meningen att det skulle bli någon kvinnodebatt det här, men att det tycks bli det i alla fall. Och han säger att inte kvinnorna stöder varandra. Vi stöder varandra där vi har möjlighet. Men i den här situationen som jag inte nu direkt behöver relatera som så, men att vi är bundna i våra lokala avdelningar och det är det som gör det svårt. Och vi har diskuterat om vi ska bilda någon kvinnogrupp och det kan hända att det blir. Då blir det en helt annan situation. Men som det är idag så kvinnor finns, men vi är överkörda. Så är faktum. Lars Folk. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Till fullmäktige Kjellman och fullmäktige Öström så vill jag, eller jag vill, både vill och säger att det här som Kjellman tog fram angående det här två orden till det, så tycker jag åtminstone detaljer som hör till det här förvaltningsenheten och det organet som ska köra om det här. Jag tycker inte vi har diskuterat budgetuppställningen idag med det här nya, att vi ska komma bort från det här detaljtänkandet. Det här är en detalj enligt min åsikt i allra högsta grad som inte hör till den här diskussionen. Är diskussionen avslutad? Avslutad. Och sammanträdet nu ajourneras till klockan kvart före tre. Du får in det. Sammanträdet fortsätter. Diskussionen var ju avslutad. Och under diskussionen har framkommit förslag av Boström, understödd av Wikman, om att in i byggnadsprogrammet skulle införas Läppla skola på år 1997 och ett anslag då om 1 miljon mark. Vidare ett förslag av Kjellman, understödd av Öström, om att för det första stryka på sidan 32 orden om möjligt och sen för det andra på sid 33 sista satsen stryks i underrubriken anmärkningar.
Sen ett förslag av Eklöf om att det skulle införas en tillägg, en kläm på sid 21, men förslaget har inte vunnit understöd, så jag finner det förfaller. Är detta rätt uppfattat? Tog det så vara? Och ännu en sak behöver påpekas här, nämligen ni fick med listan den här Alu-strömmen 250 000 mark. Så det är ju styrelseförslag, men det är ju inte in i själva den här budgeten, det hade inte kommit in, men förslaget är ju klart. Och det betyder att man minskar ju då den här nettoamorteringen då från 700 till 450, det är ju det förslaget. Men det har ju den styrelsen gjort förslag om. Då föreslår jag att vi går till omröstning. För det första röstar vi om Boström av Wikman understödda förslag att införa i byggnadsprogrammet Läppnas skola på 97, och jag föreslår följande omröstningsproposition. De som är för styrens förslag röstar ja, de som är för Boströms röstar nej. Omröstningspropositionen torde godkännas. Godkännes. Gå till omröstning. Backlund John. Nej. Boström. Nej. Brentjär. Nej. Edström. Nej. Eklöf. Nej. Eriksson. Nej. Finne. Nej. Fors. Nej. Granstubb. Nej. Greve. Nej. Julfors. Nej. Höglund. Nej. Kass. Nej. Kjellman. Nej. Korkeaho. Nej. Lassfolk. Nej. Liljedal. Nej. Lillqvist. Matjus, Matsson, Pettersson Inger, Pettersson Per-Erik, Pettil, Portin, Renlund, nej. Sandberg, Sjöskog, Skrivars, Snellman, Törnqvist, Wikman, Wikström, Sitra, Östman, Öström. Efter verkställd omröstning finner jag då att fullmäktige enhälligt efter omröstning har antagit Boströms förslag om att införa byggnadsprogrammet Läppla skola på 97 på 1 miljon mark. Sen har vi Kjellmans förslag av Öström understödda, som jag nämnde den, att stryka på sitri 2 orden om möjligt och sitri 3 sista satsen i underrubriken anmärkning. Jag föreslår följande omröstningsproposition. De som är för Kjellmans förslag om att dessa två strykningar ska göras röstar nej, och de som är för styrelsens förslag röstar ja. Torde godkännas. Gå till omröstning. Backlund. Ja. Boström. Ja. Brentjär. Ja. Edström. Ja. Eklöf. Nej. Eriksson. Ja. Finne. Ja. Fors, ja. Granstubb, ja. Greve, ja. Julfors, ja. Höglund, ja. Kass, ja. Kjellman, nej. Korkeaho, ja. Lassfolk, ja. Liljedal, ja. Lillqvist, ja. Matjus, ja. Matsson, nej. Pettersson Inger, ja. Pettersson Per-Erik, ja. Pettil, ja. Portin, Renlund, ja. Sandberg, ja. Sjöskog, ja. Skrivars, ja. Snellman, ja. Törnqvist, ja. Wikman, ja. Wikström, ja. Sitra, ja. Östman, ja. Öström. Nej. Efter verkställd omröstning finner styrelsens förslag är efter 10 röster, Kjellmans 4. Varför fullmäktige omröstning har godtagit styrelsens förslag till beslut? Och jag finner då att hela kommunplanen och budgeten är slutbehandlad. Sen har vi här en motion som har kommit in, som lyder så här. Från den 1/1/93 kommer fastighetsskatt att uttaxeras av föreningar som äger fastigheter, typ ungdomsföreningshus, byagårdar, bönehus och dylikt. Detta betyder att i stort sett hela det kommunala driftsbidraget kommer att gå till fastighetsskatt. Vi undertecknade yrkar därför att kommunstyrelsen utreder möjligheterna för att ovannämnda allmännyttiga samfund befrias från fastighetsskatt. Detta med Ingrid Liljedahl som första underteckna, men massor med fullmäktige ledamöter här under också. Och
Då återstår väl endast de senvalliga postludierna. Bästa fullmäktige, jag har kanske inte varit så debattglad, för jag ansett mig höra mera ska vara teknisk ordförande och inte debattör på fullmäktige mötena. Men idag ska jag nog faktiskt utnyttja tillfället att kanske prata lite längre. Och det är kanske mer förunnat efter att nu är det sista fullmäktigemöte efter 24 år som ordförande. Det vill jag säga att det har varit innehållsrikt och det har gett oändligt mycket. Och jag vill också säga det, och det kommer nog från hjärtat, att jag skulle inte egentligen vilja missa en enda dag. För utan det här kommunala insatsen, arbetet, så skulle man inte haft möjlighet att kanske berika, kan vi säga, själva innehållet i dess eget liv på ett sätt som nu har varit möjligt. Jag tänker inte ta någon lång historia här, men några, så att säga, axplock skulle jag ta. När jag kom med 1969 och blev då som nyvald ordförande, så hade jag Hugo Kass som styrelseordförande, och jag vill säga som en mycket god läromästare. Och vi fick ett gott förhållande trots att det var en viss åldersskillnad mellan personerna i fråga. Och det som jag framförallt vill framhålla där, att Hugo Kass var väldigt målmedveten. Han visste vad han ville. Och sen det som jag uppskattar hos honom, att trots att han redan var en viss ålder då, så kunde han, så att säga, visionera, se framåt. Och för honom säkert var det ingen lätt uppgift att konstatera så fast i jorden som han var bunden, att nu måste vi slå in på en annan väg i Pedersören, nu måste vi börja industrialisera. Vi måste få industrier för att vi ska, så att säga, överleva. Och, men det kunde han göra, och det var inte lätt, men det visade sig också att satsningen lyckades. Och det kommer den andra punkten kanske här, att industrialiseringen med Nautor som flaggskepp, så gjordes ju mycket här på 70-talet. Men också med facit i hand vill jag säga att alla de satsningar var gjort på industrin, så skulle jag inte låta bli en enda. För att om ni tänker efter hur mycket nytta vi har haft av det här, hur mycket arbetsplatser det har gett under åren och i skatteinkomster. Så det som vi har gått på minus, som vi har gjort nu under den här lågkonjunkturen, så i förhållande till nyttan så är det ganska lite förluster vi har gjort. Och därför så vill jag nog säga att det här är insatser som vi ska vara glada över, att de garvade som var då med på 70-talet och slutet av 60-talet våga, så att säga, gå in på den här sektorn. Och där Pedersöre var ju kanske den absolut första av de svenska österbottniska kommunerna. Och det här har ju, som jag ser det, gjort grunden för, ska vi säga, vår utveckling. Sen har vi den tredje jag vill ta fram här, kommunsammanslagningen. Det var ingen lätt sits. Och det krävdes smidighet, men det krävdes också en gå på varandra. Och där tror jag att, om jag får ännu gå tillbaka till Hugo Kass, som Gustav tillåter det, skulle jag säga att vi kompletterar varandra på det viset att, kanske inte jag nu är så smidig här efter, men jag tror jag var smidigare då, och Hugo var målmedveten, och den här kombinationen tillsammans, så tror jag att gjorde att det kunde, så att säga, lotsas i hamn som det lotsades. Och i det sammanhanget så hade vi också mycket god hjälp av dåvarande inrikesministern Heikki Tuominen, som på alla sätt var oss till hjälp, och som vi också hade då förmånen att få vara här när vi invigde just det här nya ämbetshuset. Och jag tror att det som gjordes då var också bra för Pedersöre med tanke på framtiden. För vi ska komma ihåg att i en kommun på 10 000 invånare drygt,
så inte den kommun som anses, tror jag, för liten, oberoende vad man nu börjar göra. Ekonomin också, vill jag säga, att det har talats här idag om ekonomin. Men jag vill ändå påstå, med tanke på vad vi har gjort här, att vår ekonomi är mycket väl fungerande. För att observera, bästa vänner, att jag tror medeltalet i skuldsättningen i våra kommuner, Finlands kommuner, ligger idag på drygt 6 000 mark per invånare. Vår ligger ungefär på prick 3 000 mark. Det tycker jag är ganska gott betyg. Då säger inte allt det ska vi komma ihåg, för det är stor skillnad beroende på vad du har för skatter också per person. Det ska erkännas. Men jag tror också med den jämförelsen så klarar vi oss väl. Och här har jag sett just att fullmäktiges roll och ansvar och styrelsen för den delen givetvis har gjort att vi har haft en balanserad utveckling också i skuldsättningen. Det har inte, så att säga, gått för långt. Och därför tror jag också att vår budget idag är just bevis för det, hur sist och slutligen lätt det gick. Och det är ju fullmäktige som ska bära ansvaret. Och fullmäktige bör också i framtiden bära det politiska ansvaret för besluten. Och med nämnderna, som vi har konstaterat idag, får större självständighet genom en omfattande delegering och nytt budgeteringssystem. Den här förändringen inom den kommunala beslutsprocessen bör kombineras, som jag ser det, med ett bättre system för rapportering, uppföljning, så att de förtroendevalda har bättre möjligheter att granska hur nämnder förverkligar de mål som fullmäktige uppställt. Allmänt sett kommer det att ställa större krav på de förtroendevalda. Man måste sätta sig noggrant in i de alternativ som finns, för den ekonomiska situationen kommer att försätta fullmäktige medlemmarna inför svåra avgöranden. De vida ekonomiska ramarna från 80-talet kommer inte att finnas under hela 90-talet. Och knappast, tänkte jag säga, någonsin. Varför balansgången bland sparalternativen kommer att vara svår, då man eftersträvar en rättvis fördelning av de knappa resurserna. Fullmäktige ska bära ansvaret och man kan inte skylla på någon annan instans. Och den här sitsen måste fullmäktige verkligen fundera på. Hur ni ska kunna kombinera ihop det här, allt med delegering, nybudgetering, men samtidigt ha ansvaret och hålla i styrrodret när ni ska gå vidare. Privatiseringen av kommunala tjänster bör verkligen ske med urskiljning. Vi ska inte inbilla oss att en privatisering alltid leder till bättre resultat. Det finns områden inom det kommunala som väl lämpar sig för köptjänster, som till exempel den tekniska sektorn, både när det gäller underhåll som själva byggande, och det har vi ju praktiserat rätt långt redan idag. Däremot anser jag, för att ta motsatsen, att man inom sjuk- och hälsovården bör iaktta en minst sagt stor försiktighet. Hela nejden måste slå vakt om den sjuk- och hälsovård man byggt upp. Vi kan inte och får inte förledas att med kortsiktiga ekonomiska motiv köpa tjänster som på längre sikt undergräver möjligheterna att upprätthålla dagens sjuk- och hälsovård för nejdens befolkning. Och här tänker jag närmast på det ställe där Malmska och HVC står idag. Ett maximalt utnyttjande av våra egna anläggningar är en grundförutsättning för att vi ska lyckas i den målsättningen. Vi ska alltid komma ihåg att inom denna sektor finns sådana värden som betydligt mer än det rent ekonomiska borde styra våra prioriteringar. Det nya statsandelssystemet har betydande fördelar för kommunerna, men statens svaga ekonomi gör att statsandelarna naggas i kanten innan det ens hunnit träda i kraft, vilket är olyckligt. Däremot ger det kommunerna större rörelsefrihet, vilket kommer att medföra att kommunerna blir betydligt mer ekonomiskt inriktade i sitt beslutsfattande. Dock måste statsmakten ytterligare, ifall systemet ska få den effekt man avsett, minska styrningen av kommunerna genom normer och andra direktiv. Först i en sån situation kan man räkna med att få ut maximal effekt av det nya statsandelssystemet. Kommunerna måste under de närmaste åren anpassa sin verksamhet till de ekonomiska förutsättningarna.
Detta kommer att bli en utmaning för nya fullmäktige. För kommunen måste precis som alla andra anpassa sig till de realiteter som gäller. Utgifter och inkomster ska gå ihop. Om osthövelsprincipen gäller rätt långt i dagens läge är jag rädd för att vi också är tvungna att ta till kakspaden. Att framskjuta de svåra besluten är ett verkligt misstag, för det gör det onda endast värre. Det är som man kunde säga att lura sig själv. Svårigheten att få ett tillräckligt antal kandidater i det senaste kommunalvalet inger bekymmer. Om det sedan beror på bristande intresse eller tidsbrist eller kanske en kombination av båda, visar på en trend i samhället som verkligen är oroväckande. Förhoppningsvis är det en övergående trend, för det krävs engagemang om vi ska bygga upp kommunen och vårt närsamhälle. Jag vill påstå att vi just nu mer än någonsin behöver demokrati och demokratiska grupper, det vill säga partier, för att ta ansvar för en rättvis fördelning av resurser och möjligheter. Och den som idag, vilket jag tycker sker allt för ofta, misstänkliggör syftet hos de personer som ställer upp till exempel i kommunalval och engagerar sig i kommunen, den går nog, som jag vill säga, de nedrivande samhällskrafternas intressen och arbetar mot demokrati och rättvisa. Det finns givetvis problem. Ett kommunalt engagemang kräver så mycket av den enskilde att det mer och mer väljer vilka som har tid och möjlighet att delta i det kommunala arbetet. Särskilt gäller detta de tyngre förtroendeposterna som klart utestänger vissa personer på grund av tidsbrist och eget arbete. Denna trend att endast personer med lämpligt yrke kan åtaga sig tyngre uppdrag är enligt min synpunkt sett något bekymmersam ur rent demokratiska synvinkelsätt. Sen vill jag gå tillbaka till fullmäktige. Samarbetet under de här åren jag varit med, också under denna period, vill jag säga, har varit mycket bra. Och jag vill säga det som har varit kännetecknande, tror jag, för Pedersöre är att vi har kunnat dra åt alla håll och dra jämnt också, fast vi har farit ut åt alla sidor. Debattnivån skulle jag säga också har varit bra, och om jag får skämtsamt säga, den här ena debatten här idag kanske nu hörde inte det sakligaste, men det lämnar jag nog kanske inte riktigt orsak för jag säger det nu. Men i övrigt så har den varit relativt saklig, eller mycket saklig. Och jag vill också passa här på att ge, ska vi säga, om vi kallar det oppositionsparti, men det är nog inte riktigt sant det heller, för det inte fungerar på det viset, SDP, ett verkligt erkännande för att ni har tagit ansvar också när det har nu kärvat till sig. Det har inte varit att försöka eventuellt ta billiga politiska poänger, utan det har verkligen varit ansvarstagande. Och det vill jag öppet här ge ett verkligt erkännande för. Styrelsen har också gjort ett förtjänstfullt arbete under årens lopp. Det är något som jag, om jag får säga det en gång till, det har varit mycket noggrann beredning. Men det här mitt temperament har ju inte alla gånger riktigt hållit med om att längden på den här beredningen måste exakt vara den det har varit. Men det är en annan sak. Slutresultat i alla fall, vilket ju huvudsaken, har ju ändå varit mycket gott. Jag vill också tacka tjänstemännen och personalen för det arbete de görs i kommunen i beredningsarbete som är A och O när det gäller att sen fatta besluten. Och vi ska komma ihåg en sak, det sägs att vi debatterar lite, vi ändrar kanske lite här i fullmäktige. Men jag vill nog tro att det just beror på vilket sätt har beredningen skett. Är beredningen bra, då finns det ju heller ingen orsak att gå och ändra något mycket och peta på de olika förslagen. Och det här ligger också mycket, förutom med styrelsen, givetvis på tjänstemännen och personalen som helhet. Bästa fullmäktige, kommunsammanslagningen lyckades väl i vår kommun. Och detta vill jag mycket långt tillskriva den enighet och förmåga att diskutera oss samman i olika frågor. Enighet är också i detta sammanhang en styrka.
Låt mig uttala den varma och innerliga förhoppningen att vi också i framtiden här i kommunen kan dra åt samma håll. För det är en förutsättning för att lyckas. Låt denna uttalade förhoppning bli en ledstjärna i det kommande fullmäktige arbetet, samtidigt som jag själv tackar för de innehållsrika åren jag har förmånen att medverka i utvecklingen av vårt Pedersöre. Och till sist, bästa vänner, vill jag också tacka de fullmäktige ledamöter särskilt som lämnar fullmäktige efter många och kanske kortare år här, men det är ganska många, kanske allt för många vill jag säga, och räknar jag hastigt nu där och kommer rätt ihåg så tror jag vi är 15 stycken som lämnar fullmäktige av de nu sittande. Men jag vill tacka helt kort för din insats ni har gjort under åren. Och till allra sist, bästa vänner, önskar er alla en riktigt god jul, ett gott nytt år, både fullmäktige, styrelse och personal. Men personal har jag möjlighet sen på julkaffe att framföra själv de här hälsningar. Tack ska ni ha och jag önskar er verkligen god fortsättning i arbetet. Jag vill framföra fullmäktiges tack till Boris. Har man suttit 24 år i fullmäktige som ordförande så måste det på något vis uppmärksammas. Men det kommer nog att ske vid ett senare tillfälle. Det här är nog frågan om ett tack för detta år och den här perioden. Och för att du nu lämnat oss, vi som ska kanske sitta nästa period här. Vi har alltid, och jag tror jag har nämnt det förr, imponerats utav den saklighet, snabbhet och korrekthet som du har lett fullmäktiges möten på. Jag tror att det blir svårt att leva upp till den målsättningen att någon ska kunna göra det lika effektivt. Jag ska inte säga så många ord, för jag vill bara, när jag tänkte på det här för en tid sedan att Boris kommer till lämna det här, så kom jag till tänka på att vi har ju haft den här Leif Sjöström på vår Vasablad som vi har citerat här och visat bilder av, och så tänkte jag att kanske man skulle kunna ringa till Leif Sjöström och diskutera lite med honom och få en bra bild därifrån. Och det fick vi. Och så har Gösta begärt originalet därifrån. Vi har nog en B-upplaga, men det kanske kan passa bättre på villan. Vi vill... Den ser ut så här. Det är Boris och Oli här som står och begrundar vad som händer i vår värld. Och kanske jag läser upp vad det står här så repeterar vi. Boris ser lite bekymrad ut och så säger han: jag är mer än oroad över jordens framtid. Kärnkraftverken knakar i fogarna. Regnskogarna krymper. Ozonlagret minskar. Och själv ska jag snart ge ifrån mig ordförandeklubban i Pedersöre fullmäktige. Jag vet inte hur du uppfattar det här själv, men att jag tror att det var ganska prick, mitt i prick det här. Jag vill att gruppordföranden ska vara med när vi tackar dig här idag för det här året, för att på något vis visa den tyngd varmed vi tycker att du har utfört det här uppdraget. Och vi ska överlämna det här, och Mona har ännu en blomsterkvast, och så ska vi önska dig en god helg och ett gott nytt år. Och vi vet ju att vi kommer att ha Boris som stor hjälp också framöver i Pedersöre kommun. Det ska vi räkna med.
Herr ordförande, bästa fullmäktige. Jag får å kommunstyrelsens vägnar tacka fullmäktige och speciellt då ordföranden och presidiet som ju kommunstyrelsen har så att säga närkontakt med för det gångna året och hela perioden. Jag vill betona att samarbetet har löpt mycket gott. Fullmäktige har visat förtroende, tillit och förståelse för kommunstyrelsen och det måste kommunstyrelsen värdera högt. Låt oss under vår sista sammankomst för året och perioden ta en hastig tillbakablick. I och med 80-talets utgång bröts den flera decennier långa, fina utvecklingstrend som hade lockat oss att tro att detta är någonting enigt bestående. En årlig allmän förhöjning om 2-5% blev vardagsmat för oss. Löneutvecklingen var också minst densamma. Staten bidrog också till denna snabba utveckling och höjande av kommunernas servicenivå. Statliga bidrag på upp till 60-70% inom vissa sektorer var ingenting ovanligt. Och detta ledde till att kommunerna lockades att inrätta tjänster som man annars skulle ha varit tveksamma till. Vissa ministerier ställde sedan också krav på att tjänster skulle inrättas och besättas. En allmän högkonjunktur ut i världen bidrog till att man i Finland kunde producera, sälja och exportera varor, allt vad man förmådde. Penninginstitutioner lockade till investeringar med förmånliga kapitalerbjudanden till låg ränta. Detta var en glädjefest som Finlands folk aldrig tidigare skådat och upplevt. Allting följde en positiv utvecklingstrend. Ingenting kunde misslyckas. Den så kallade kasinoekonomin spelade på högvarv. Man gjorde snabba klipp och förtjänsten var god. All slags fastighetsvärden steg i höjden. Alla hjul rullade snabbt, jämnt och fint ända till början av 1988 då vissa förvarningsklockor började höras. Pälsdjursnäringen var den första som drabbades och nu 4-5 år efteråt finns knappt 30% kvar av den. Konkursernas tidigvarv gjorde sitt intåg. Men till en början vägrade man tro att detta var början till en stagnation, ännu mindre till en negativ utveckling, en tillbakagång. Inom vår kommuns område vet vi att ungefär en tredjedel av industrihallarna och produktionsutrymmena står tomma och oanvända. Verkningarna för kommunens del släpar ju efter några år och vi kan väl säga att det var först under innevarande år och särskilt nu under arbetet med 1993 års budget som nedgången verkligen var kännbar. Vi påminner oss om denna budgets förtext där det till exempel nämns om att vi i fjol i budgeten för detta år hade ett överskott från ett tidigare år om 4 miljoner mark att balansera med. Hur ser då kommande år ut? Vi vet att vi fortfarande åker utförsbacke. Hur lång den är och hur djup den blir vet vi med säkerhet inte. Men att den ännu under ett par år ger skjuts vet vi alldeles klart. Detta faktum behöver ingalunda inbjuda till en allmän pessimism. Ty vi vet att vi i dagens läge står på en hög nivå och en stabil och säker grund i kommunen. Med realistiska och klarsynta bedömningar och förnuftsstyrda beslut
kommer säkert morgondagens förtroende och tjänstemanna organ att reda ut denna lågkonjunktur för Pedersöre kommuns del. Jag vill också tillönska fullmäktige, kommunstyrelsen och tjänstemännen en god och fridfull jul och ett gott framgångsrikt nytt år. Tack. Bästa fullmäktige ledamöter. På tjänstemannaledningens och den övriga personalens vägnar så vill jag tacka fullmäktige för ett gott och friktionsfritt samarbete under 1992. Samarbetet har byggt på ömsesidigt förtroende, vilket behövs i dagens kärva kommunala verklighet. Och i stort sett har det rått en samstämmig syn på vad kommunen ska syssla med och hur kommunen ska styras. Jag hoppas och tror att samarbetet kommer att fungera lika bra med det nya fullmäktige. Bästa herr fullmäktige ordförande. Jag vill också på personalens och de ledande tjänstemännens vägnar tacka dig för ett förtroendefullt samarbete under 24 år. Det är ju inte alla av oss förstås som har samarbetat med dig under 24 år, men vissa nog. Som tidigare aktiv inom lärarnas organisationer i Svensk Finland har du haft förståelse för kommunens förvaltning och personalens villkor. Ingen vet hur Pedersöre skulle ha sett ut idag utan Boris Renlund. Det vet vi bara att ingen har som han präglat våra 15 första år som sammanslagen kommun. Och resultatet är ganska bra, åtminstone när vi själva får säga det. Jag tror mig känna Boris ganska bra. Och jag har med tiden allt mer lärt mig respektera det sätt att driva politik som Boris har. Det kan vara hårt och rätt framt, men vad jag har uppfattat så har det alltid varit ärligt. Och därför så ska jag göra något så ovanligt som att vilja karakterisera Boris med ett ord som är hämtat ur Nya testamentet. Att ja är ja och nej är nej, sådant ska eder tal vara. Det tycker jag, för mig så är Boris ett nötskal, och det är det som jag tror många med mig har uppskattat honom för, och som man själv bör komma ihåg också, att i det här värvet där det då är så lätt att försöka slingra sig ibland och säga saker på ett något annat sätt än det egentligen borde sägas. Och när du nu lämnar oss här, Boris, så kommer vi nog från kommunen att utnyttja dina tjänster som springpojke i Helsingfors fortsättningsvis. För som sagt, vi är en ekonomisk kommun och på detta sätt så sparar vi på våra resekostnader. Och det är roligt att vi ibland i Pedersöre har fått känna att vi är den kommun som har haft bäst känsla eller bra känsla för hur de statliga åtgärderna mot kommunerna håller på att utformas. Och ibland har vi till och med kunnat vara med och få påverka dem i beredningsskedet, som när det till exempel gäller den här mångomtalade statsandelsreformen. Så att tack ska du ha, Boris, så här är den här villaversionen, för att det var ju så att Allan och jag oberoende av varandra så kom på samma idé, så att det måste vara en bra idé. Jag säger uppriktigt, och det har jag sagt till Leif Sjöström också många gånger, jag råkar hon ta den här nu, att
är inte en enda gång Leif Sjöström har tecknat som inte jag har roligt och uppskattat det från hjärtat. Det finns inte en gång som jag skulle ha känt någon tag någonstans. Det kan jag nog säga. Och får man lite skall över det här så minns jag särskilt två eller tre kanske till och med. Det ena är den här söndagsskollärarinnan som det här där jag var. Och det var inför valet tror jag 87. När vi förde en valkampanj som gick ut på mycket smått, vet ni, så här allt möjligt, att man fixar allt, man ordnar allt. Och så berättade söndagsskollärarna, vad jag föreställde det, att som ger oss regn och sol och alltihopa. Och svaret var nog någonting helt annat. Men så på sista bilden då så svarade ju Kalle då förstås, Boris Ren. Och så minns jag också, som jag har påmint våra SU-are om, när jag vann ungdomsvalet. Det här inför 91, och det har jag nu påminnt om, och då hade Leif Sjöström också en utmärkt teckning över det, och en annan gång var med Fantomen, och det blir för lång historia, men jag är verkligen tacksam för det här uppskattar jag, och jag uppskattar givetvis också alla vänliga ord, och det kan hända som nog just antydde. Och jag känner mig själv, tror mig, känner mig själv ganska bra att den här, som jag lite antydde det jag höll vid tal också, att den där smidigheten kanske var större till börja med än vad den har kanske varit på slut, att man har varit kanske onödigt rätt fram många gånger. Men det må ni ursäkta mig, kanske ändå har avsikten alltid varit, det vågar jag säga, att det ska gynna kommunen och man har talat för sin åsikt. Med dessa ord, bästa vänner, tackar jag och förklarar mötet avslutat. Och så har vi, som ni vet, kvar som vi alltid har. Girl!